Hejsan, god kväll. Välkommen till VM i artistisk gymnastik 2022. Äntligen är det VM igen och äntligen så ska vi få se lagfinaler, Veronica. Det var några år sedan sist. Ja, vi har inte sett en lagfinal på VM sedan 2019. Nej. Det blir så spännande. Det finns många nationer som vill slåss om medaljerna. Ja, det kommer verkligen bli. Det här är ett fantastiskt VM. Det känns som att man säger det varje gång det är ett mästerskap, men det är en otrolig lag. Det är så framträdande, häftiga gymnaster. USA på damsidan här, det är damernas mångkamp, lagfinal som vi ska börja med att titta på här ikväll. Några minuter bort bara. Där har alltså USA tagit de senaste 5 lagtitlarna. Kan alltså gå för sin 6:e raka titel. Och om vi ska vara ärliga, det är inte mycket som tyder på att de inte kommer fixa det. Nej, det kommer de förmodligen. Men sen har vi en hel drös med länder som vill slåss om resten av medaljerna. Bland annat Storbritannien, hemmanationen. Mästerskapet går i Liverpool. Vi har en chatt under hela den här veckan. Vi kommer köra gymnastik ända till söndag eftermiddag tidig kväll. Och ni kan chatta med oss varje dag. Vi kanske inte svarar på exakt allt, men vi ska försöka svara på väldigt, väldigt mycket. Och ni kan prata med varandra där inne också. Så hämta hem Duo-appen, leta upp där det står VM i gymnastik, så hittar du den där chatten. Det som ska hända nu är alltså att damernas lagfinal ska avgöras. Var det Sverige, undrar ni? Sverige lyckades inte ta sig till den här finalen där de 8 bästa nationerna är. Men svenskarna gjorde en väldigt bra insats ändå. Här har vi Tonja Paulsson, Veronica. Där fick vi se hopp. Tonja är en väldigt stark mångkamperska och bidrog till lagets poäng i alla grenar. Här inleder hon sitt fristående. Det svenska laget som alltså bestod av Tonja Paulsson, Emily och Nathalie Westlund, Malva Lundqvist Wingren och Alva Eriksson. Faktum är, Veronica, tjejerna gjorde sitt bästa resultat på hur många år? 52 år. Sen 1970, då var vi 11. Tjejerna blev 18:e. Man var tvungen att kvalificera sig till det här VM:et också, ska sägas. Så att bara ta sig till VM är andra gången vi har gjort det som lag. Ja, men det är en otrolig, det var en otroligt stark prestation. Det var väldigt glada miner när Sverige lyckades kvalificera sig. Och det är också så att det här är liksom en väg framåt för de svenska tjejerna. Tonja Paulsson blev bästa svenska gymnast. Och här ser vi en tjej som satt ett personligt rekord. Ja, det här är Emily. Men faktum är att det var Nathalie som blev bästa svenska i mångkamp. Ja, i mångkampen. Yes. Ja. Inte Tonja. Men den här tjejen, hon satte personligt rekord i bar. Ja, väldigt kul. Emily Westlund plockade verkligen fram takterna när det gällde. Och som sagt, även om Sverige inte tog sig till final så gjorde de en väldigt godkänd insats. Och det här är ju också tjejer som satsar framåt. Nathalie Westlund på bom. Ja, också faktiskt förutom lagets placering den bästa placeringen just i bom. 28:e tjej blev hon i bom. Och då ska sägas att en sån sak till exempel som Kinas näst bästa person i boom är 22, så att 28 är väldigt bra. Ja, det är väldigt bra jobbat. Boom var också en riktig utmaning när damerna kvalade i söndags. Det var många fall på boom. På många länder. Sverige hade också lite svårt på boomen. Tonja till exempel föll, men Nathalie körde igenom. Och även om det känns tråkigt att vi inte får se några svenskor i några finaler, så ska vi också vara tydliga med att det var inte så att vi förväntade oss att Sverige på något sätt skulle vara i en lagfinal. Alltså topp 8 i världen, där är svensk gymnastik inte. Så att det här med en 18:e placering, det är väldigt bra. Ja, och framförallt så vill vi vara i närheten av en 16:e placering på nästa års VM. För är man det, då får man skicka 2 personer till OS. Och det har vi inte gjort någon gång. Nej, det vore fantastiskt. Det vore fantastiskt för svensk gymnastik. Och det vore också väldigt, väldigt skönt för de gymnaster som får åka och ha sällskap med varandra. Ja, men verkligen. Det är icke att förminska. På alla sätt, alla förberedelser och allting vill man ha en kompis med sig, absolut. Ja, men som ni ser, här fick ni ett litet smakprov på hur det såg ut när tjejerna kvalade. Herrarna kvalade igår. Vi kommer prata lite mer om det imorgon. Nu
ska vi koncentrera oss på damerna och på den lagfinal vi har framför oss. Publiken är bänkad i den stora arenan i Liverpool. Storbritannien, en gymnastiknation som verkligen kan vara där uppe både på herr- och damsidan. Men frågan är om de får bendarr eller om de blir stärkta av den här hemmaatmosfären. De brukar vara starka på hemmaplan. Ja, de brukar verkligen vara starka på hemmaplan. Och just deras senaste medalj var just på hemmaplan, på VM ska sägas. 2015 var senast Storbritannien tog en medalj i lag på VM. Ja, precis. Storbritannien som har varit långt framme de senaste åren på både EM och OS. Fantastisk gymnastiknation på både herr- och damsidan, och det är klart att det kommer vara fullsmackat. De har ju också gjort det smart och lagt alla finaler på kvällstid. Och det kan man ju verkligen fatta att det är inbjudande för publiken. Det är svårt att ta sig ifrån en vanlig arbetsdag. Där har de inget läslov heller just nu, utan det är helt vanliga arbetsdagar. Då är det inte så lätt att ta ledigt en tisdag och gå och sätta sig och titta på final i sport. Men det här är ju en alldeles strålande lösning, naturligtvis. 8 nationer, ni kommer få en presentation av dem. Är det någon nation du saknar, Veronica? Är du förvånad över nej. Något? Tvärtom är jag förvånad och mycket glad över att se Brasilien i lagfinal. Ja. Det kommer att smälla och det kommer att explodera och vi måste förlänga mattorna. För att Rebecca Andrade kommer och hoppar av nästan hela golvet. Ja, nej, jag är så taggad på Brasilien. Ja, alltså Brasilien som alltså var 14:e nation senast på VM. Kvala nu är ju det några trea. År sedan, men ändå. Ja, jo, absolut. Men de hade inte lag på OS till exempel. Nej, det är ett fantastiskt steg framåt för de brasilianska tjejerna. Det ska bli väldigt intressant att se vad de kan göra. Jag nämnde ju där i inledningen att USA har tagit de senaste 5 VM-titlarna i lag. Senast det begav sig var det USA, Ryssland, Italien. Ryssland tävlar ju inte, finns inte på plats här. Italien, kan de vara på pallen igen? Absolut, de är regerande Europamästare i lag. Dock har de 2 av sina starkaste har bytts ut för de är skadade. Men de ligger mycket bra till ändå. De har absolut chans på en medalj idag. Ja, det ska bli otroligt spännande. Jag är faktiskt väldigt spänd. Även om jag tror att USA kommer att plocka hem första platsen utan sådär jättemycket drama. Och jag kan lova er att om de inte gör det, då har det varit drama. Ja, verkligen. Sanna mina ord. Men de är så överlägsna att de ska ta det där guldet. Men det är ju det som händer där bakom som är det spännande. Ja. Det är ju det man är så nyfiken på. Mycket spännande. Det är verkligen 3 länder, Storbritannien, Brasilien, Italien, som kommer att slåss för att ta medaljer. Men med USA tycker jag det är ganska häftigt. Vi har 2 tjejer tillbaka från OS. Jordan Charles och Jade Carey som båda har tävlat college och sen bara nej men vi kommer tillbaka och båda de har, ja, Jade Carey är olympisk mästarinna i fristående så att det är ganska häftigt att hon kommer tillbaka så det blir ett magiskt USA, det blir ett dominant USA tror jag. Men ingen Simone Biles? Ingen Simone Biles, hon är hemma och hon svarade faktiskt häromdagen att jag har inte slutat, jag är hemma och läker hjärnan. Ja, vem vet. Hon har verkligen inte stängt dörren och hon är inte så gammal heller så att hon behöver göra det. Den fantastiska Simone Biles. Kanske kommer hon tillbaka. Jag hörde bara häromdagen att Gabby Douglas har börjat träna igen. Ja, det så vad som helst kan hända. Här ser ni hur det kommer inledas. USA och Storbritannien kommer börja i hopp. Brasilien och Italien på barr. Japan och Kina i bom. Och så Frankrike och Kanada på den stora fristående mattan. Ni ser att det står floor där i mitten. Det är fristående mattan. Man kör varannan gymnast på redskapet. Det är 3 gymnaster som får tävla på varje redskap. Alla 3 resultaten räknas. Ja, det är nervöst. Det är sårbart på det sättet. I kvalet har du ju ett strykresultat. Det har man inte i finalen. Ni ser vad som är på gång. Och några som gjorde det otroligt bra var Japan. De körde sin livstävling. Jag tror inte de hade en miss på hela kvalet. Mycket, mycket, mycket glada tjejer när de hade kört klart i kvalet. Ja, de gjorde nog alltså sitt livstävling. Sin livsbom också. De hade... Jag landade gärna på ett ben. Det var helt makalöst att se hur många gymnaster som var högt upp i listan på bom från Japans sida. Några som gjorde det mindre bra.
Mindre bra var Kina. De har ju som så många gånger förr, de är världsbäst i bar och bom och har det lite svårare på hopp och fristående. Men jag tror att de är mycket revanschsugna. De vill inte ligga så långt ner som de gjorde. De brukar ligga i närheten av medaljer och nu låg de bara sexa. Och jag tror att de är revanschsugna idag. Ja, det tror jag med. Det var väl den tydligaste missräkningen. Mm. Det är intressant med Kina. De behöver nog lägga på någonting nytt. Medan resten av gymnastiken blir bitigare, biffigare, mer explosiv så behöver Kina haka på. Här har vi Frankrike. Anförda av Melanie Jesus dos Santos. Alltid underbart att se henne. Ja, det var ett gäng tjejer som gjorde lite blandade prestationer skulle jag vilja säga. Ja. Vi har några individuella finaler. Melanie längst till vänster körde inte superbra men är i mångkampsfinal. Men man räknar nästan med att hon ska vara i grenfinaler. Men som helhet, en bra insats. De kommer förmodligen inte att vara i närheten av en medalj idag. Om inte någon av de andra länderna missar. Ja, de är nog några stycken som kan höja sig i Frankrike. Men de var femma och det ska mycket till som sagt att det ska räcka hela vägen till final. Kanada, väldigt roligt att ha Kanada i final. Elspeth Black gick förbi där och vinkade. Häftiga Black som är 27 år gammal och liksom aldrig blir dålig på gympa. Nej, inte direkt. Hon har tävlat x antal OS. Hon har ett silver i mångkamp i bagaget. Och här två grenfinaler och mångkampsfinal. Ganska häftigt. Ja. Hon presterar alltid. Hon presterar alltid. Man blir aldrig besviken på henne. Nej, hon var i OS-final i bom senast till exempel med stukad fot. Men det gick bra ändå. Oj då. Brasilien. Först ut Rebecca Andrade. Det här laget alltså. Det här laget. De är 1-2 i fristående. Rebecca som gick in och Flavia som var inne som nummer två där. Till exempel. Med så mycket annat. Rebecca Andrade som är etta in i mångkampsfinalen. Regerande olympisk mästare i hopp. Och silvermedaljös i mångkamp. Det kommer att smälla när Brasilien kör idag. Jag fick lite rysningar bara jag såg dem. För de är så häftigt lag. Ett häftigt lag. Det är roligt att de är med. Och de här. Ja, här kommer Italien. Vi. Det är ett lag med den där tjejen. Martina Maggio som har full attityd. Mm. Italien som verkligen har vuxit till en nation att räkna med. Faktiskt även här på både herr- och damsidan. En häftig utveckling som har skett nästan parallellt. Fantastiska på EM tidigare i år. Och har möjlighet på pallen, det har de. Ja, de var fyra i kvalet, absolut. Mm. Givetvis. Nu kommer amerikanskorna in i bilden. Ja, de har ett favoritskap som hänger tungt på deras axlar. Jade Carey. Ja, Jade Carey och Jordan Siles som båda var på OS. Är med nu också och är väldigt sugna på ett VM-guld. Ja, vi sa det i kör därför att Jade Carey är väl kanske världens bästa gymnast. Har varit i alla fall. Och fristående, absolut. Ja. Ja, det är ett coolt amerikanskt lag. Lian Wong som nästan får sägas vara veteran vid det här laget. Konstigt nog. Och så kommer två fina tvillingar. Gadirovas in i bild. Tillsammans med de övriga tjejerna från Storbritannien. Oj, vad det kommer att jublas i den här arenan. Fatta jublet. De tog ett makalöst OS-brons i lag. Så de kan. Ja, de kan och de vet att de kan. Och det är klart att det här stödet de kommer ha kommer lyfta taket. Sen är det nog... jag tror faktiskt att det är ganska skönt för dem att gå i grupp med USA. I rotation med USA. De är bland de bästa. Det är där de är hemma och det är lite psykologi i det där också. Sen får man såklart hoppas att det blir en bra start. Men ingen av dem inleder ju på bom. Nej. Så att då kan man ju slappna av lite grann. De börjar med hopp. Ja, de går i den ordning som de kvalificerar sig. De bästa börjar i den olympiska ordningen. Hopp, bar, bom, fristående. USA och Storbritannien som ni ser kör varannan. Och det som händer nu är att alla får värma upp.
30 sekunder får man per gren förutom bar, så man får 50 för att det är lite tricks och fix med Mange. Nu verkar det vara snygga satsbräda där som Jordan störde sig på. Och det är uppövning på alla grenar som gäller, därför att de skiljer sig så otroligt mycket åt. Här ser ni Brasilien och Italien som är på barr. Brasilien och Italien som alltså var trea och fyra in i den här finalen. Förmodligen så kommer vi få se ganska mycket. Som ni förstår så kommer vi ju inte få se alla gymnaster, därför att de kör ju samtidigt. Här har vi Japan och Kina. Och ja, och de minsann börjar på boom. Två världsnationer börjar på boom. Japan som hade en magisk kvalifikation på boom, och Kina som genom åren, så länge jag kan minnas och ännu mycket mer tillbaka, har Kina varit på boom. Ja, det är verkligen en häftig öppning. Och så Frankrike och Kanada då, som börjar i fristående. Ja, och om man tittar på laget, om vi följer grupp 1 lite försiktigt, för det kommer vi säkert att få göra, hoppas vi, med USA till exempel, så är det ingenting nästan som skiljer Storbritannien och USA åt från kvalet i hopp just, utan man är bra på olika grenar, och just i hopp så ska de vara ganska jämna. Då kommer det skilja sig exakt som vi fick se där på hur väl man utför hoppen, givetvis. I barr till exempel, där är Italien 1,7 poäng bättre än Brasilien i barr. Så då förstår ni att Brasilien måste ju verkligen toppa sig i barren om de ska ha chans att vara i närheten av Italien. Sen så har ju Brasilien bättre grenar då som fristående som kommer senare. Mm. Ja, det kommer bli ett räknande som det brukar bli i lagfinaler. För de två första grenarna är avgjorda, så kan vi inte säga så där jättemycket om läget annat än om någon naturligtvis misslyckas. Ja. Det är kostsamt när man bara är tre gymnaster i varje lag. Ja, så att det kan ju vara bättre att köra lite lättare, men att man står. Men då kanske det är svårt att vinna också. Ja, det där är alltid en avvägning. Bommen, 10 cm bred, 5 meter lång, 1,25 hög. Och Kina. Ja du, Kina hade det lite vingligt på bommen. De har också topprestationer, så att det kommer bli spännande. Och bom är ju lite jobbigt, du ser det, dags att förlänga mattan. Ja, bom är ju lite jobbigt att börja på alltså. Det är verkligen jobbigt. Är du nervös så kan du springa av dig nervositeten på hopp eller ta några extra steg i landningen eller så. Men på bom, det darrar och det blir ofta ett fall. Det blir väldigt ofta fall. På senare tid tycker jag det blir fler och fler fall, och det är ju såklart också för att gymnasterna gör förfärligt svåra saker. Absolut. Och det är svårt att alltid ha nerverna i styr. Men det är ju ingen hemlighet, Veronica, att det är tufft att gå ut på bom. Hopp är lite mer förlåtande, du kan springa av dig lite adrenalin, brukar du prata om. Man kan liksom explodera och bli av lite med de där första nerverna innan. Så att på det sättet har man också en liten fördel av att vara i första grupp. Några som hoppade helt otroligt trots att klockan var nästan 11:30 på kvällen i kvalet var Storbritannien. Ja. De gjorde sina livshopp. Det är nästan så att det blev svårt för dem att toppa det. Med höga, över 9 utförande på allihop nästan. Så att, men det blir intressant. Det är skönt ändå tävla lite mer rimlig tid än de gjorde häromdagen. Ja, verkligen. Det har varit sena kval för både herrar och damer. Ja, absolut. Det är jättebra drag i chatten redan. Många undrar, åh, jag vill titta på kvalet. Varför fick vi inte se kvalet? Kvalet producerades faktiskt inte. Så att det ni hittar på olika, liksom på YouTube eller olika sociala medier, det är personer som har filmat själva. Det har varit ganska upprörd stämning kring det här, så att vi förstår er. Jag tror att vi alldeles strax kommer få se Marine Boyer på fristående. Eller åtminstone ska hon börja där alldeles strax. Ja. Får se vad vi får se, om vi får gå till hopp eller ej. Tror att vi kan få se Marine. Ja, men så är det. Vi inleder den här lagfinalen med Frankrike i fristående genom Marine Boyer. Heskur och Dafrik är stubbgrupperad. En indirekt kombination framåt följt av bakåt.
Den pirätten föll hon ur, som ni ser. Pik, hög och fin. En D-svårighet på frisen och golvet. Viktig prätt, den satt bättre. Dubbelprätt med benet i 180 grader. Absolut, dubbelprätt med benet i varje position. Det är en ganska häftig koreografi, tycker jag. Och jag förstår att de börjar med en rutinerad marin som har tävlat 2 OS och så vidare. Hur mycket tävlingar som helst. Det är inte riktigt de där wow-volterna som vi kommer att få se från till exempel Brasilien. Men det är stabilt. Det är en jättebra öppning och de kommer att få en helt okej siffra på det där. Så det är en väldigt lugn och trygg start. Ja, det är ganska mycket taktik i lagtävlingen. Särskilt när det gäller vilka som ska köra och inte. Många av tjejerna har också individuella finaler senare i veckan. Barnu, Loran Oliveira, först ut för Brasilien. Chapochnikova upp till den höga. Direkt en lugn och fin paxalto till den låga holmen. Flygfas från låga till höga genom Chapal. Fin vändning i örn. Med hel vändning, mycket fint. Direkt jäger långt ut vad den tränaren var beredd att fånga henne. Så kommer det ett framåt av hopp med dubbel med volt med halv, absolut! En mycket fin och stabil start och oj, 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 så långt ut hon tog den volten. Men så snyggt. Mycket fint. De gör precis det de ska. Med tanke på... Nej, vi går till hopp. Jordan Chiles. Först ut. Full kraft har den här tjejen. Rondat flickis, dubbelskred Yoshenko. Absolut, inga konstigheter. Det är ett 5-0-hopp. Det betyder att hon kan få 15,0 om hon skulle få en perfekt utförande siffra. Det kommer hon inte att få. Men Rondat flickis upp på hästen, sträckt hållt bakåt med dubbelskruv. Den är stabil. Fint. Hon ville nypa till den. Ja. Det är därför hon skuttar lite framåt, men absolut. Och Jordan hade det bästa utförandet i hopp av alla, tror jag. Oj då. 9-4. Mm. Mycket, mycket bra siffra för Jordan Charles. Det är en skön start för USA. Alice Kinsella näst på tur för Storbritannien. Först ut i det brittiska laget. Mm. Hoppa samma hopp som Jordan Chiles. Yep. Då får vi se om vi kan skilja dem med ögat åt. Kinsella var med i bronslaget på OS. Så hon har lite rutin av stora mästerskap. Gjorde ett fantastiskt EM. Ja, verkligen. Kommer igen då. Ett bakåtopp med dubbelskruv. Rondat flickis. Dubbelskruv. Ara. Det är något längre än Jordans, men hon står inte stilla. Så att det blir snäppet lägre, skulle jag tro. Någon tiondel. Rondat flickis upp på hästen, sträckt volt bakåt med dubbelskruv. Hon ville ta den ordentligt, så hon pikar in den lite grann. Så hon ökar rotationen, men absolut. Så här långt, två fina insatser. Marin Boye. 13-1-3-3. Mm. Och det kan vi också ta med oss att Boom till exempel kommer det att genomgående vara låga poängen. Vi pratade om det på EM, men jag säger det igen. Och lika så är fristående. Mm, absolut. Jag kan ta den. 13-2. Men 7-6 i utförande. Det är det som är skiljer lite grann. Vi kommer inte att se någon 9 på Bar och Boom till exempel. Förutom möjligen från Kina då. Exakt. Exakt. Här är vi nu på bommen med Kina och Tang Qijing som har OS-silver i bom. Mm. Rondat sträcks allt upp på bommen.
svårt att göra en volt bakåt från rondat. Och det kommer en svår akrobatisk kombination nu. Rondat sträcks allt och mycket fin. Mycket svår volt, en e-svårighet. Saxlampatropp, ringhopp i kombination med skulle varit ihop med den. Hon pausar lite emellan. Tappar hon kombinationsbonus, men det kostar inte speciellt mycket. Hoppsans! Att börja på bom var det. Aj, aj, aj. En poäng i avdrag på det hoppet som hon gjorde till ring. Där man släpper blicken helt från bommen. Mycket, mycket svårt. Kommer inte vara första fallet vi får se på bom. Bom är väldigt dramatiskt. Om man gör små missar ramlar man ner. En poäng i avdrag för fall, oavsett gren. Tuff inledning för Kina. Mm. Checkvolt. Hoppsans av. Nej! Hoppsans av. Vilken mardrömsstart. Ja, det kan man lugnt säga. Och det är inte kul för henne just nu heller. För hon vet ju att allt räknas till sitt lag. Dubbelpik. Åh, nej. Exakt. Tre fall, tre poäng bort. Ja, Kina är borta. Typ så. Åh, vad tufft. Om inte någon annan gör något ännu mer dramatiskt. Och hon är inte vem som helst heller. Nej. Fy, ja, det... vilken jobbig inledning. Ja, mycket jobbig. Den här var något bättre, den här inledningen. Kinsella, 14-1-33. Och ni kommer ihåg att Childs började på 14-4. Ja. Det var precis som du var inne på där, Veronica. Något lägre. Och öser vi på här med hopp. Vi har Chailese Jones. Hon hoppade fantastiskt på de 30 sekunder som vi nyss såg. Hoppas hon gör det igen. Åh, hon öppnar upp den för att försöka spika. Då blir det lite stolp i landning. Men hon ville så gärna nypa till den. Men det blir lite kostsamt i landningen. Men den är så hög och den är lång. Rondat flickis upp på hästen. Sträckt volt bakåt. Så sträckt. Med dubbelskruv. Och så vill hon nypa den. Och så tvingas hon ta ett kliv framåt på minst 0-3. Men... tre svåra hopp har vi fått se så här långt. Ja, de är inte blyga av sig i inledningen. De satsar. Utanför var hon 0-1 som ni ser, men ändå en okej siffra strax under 14. 13-9-3-3. Det gäller att satsa också på hopp. Man kan inte, man får liksom inte låta nerverna hålla en tillbaka, utan man behöver ösa. Och det Jessica, det gjorde hon. Det kan hon. Hon hoppar samma hopp. Hon hoppar dubbelskred Yushchenko. Hon hade en strålande kvalsiffra i hopp. Samma hopp alltså. Kom igen. Rondat, flickis, dubbelskred. Ja, lite skuttig men absolut. Och det är just det där som kan hända jämförsvis med bom. Här kan det bli ett extra skutt, ett extra steg. På bom blir det ju så dramatiskt. Ja. Men absolut, stabila insatser. Rondat, flickis till satsbrädan. Sträckt volt bakåt med dubbelskruv. Hög och fin. Det är egentligen bara landningen man kan dra på, kan jag tycka. Ja, men hon gör ju den också snyggt. Fast ett hopp. Men hon maskerar ju det mesta. Även om det där går ju inte att dölja. Nej. Hon är så spänd och liksom, ja, absolut. Tar liksom ett extra steg med sträckta tår. Typ så. Ja, får vi gå tillbaka till barren. Vad roligt. Det är Italien som gör sig redo, nämligen Martina Maggio. Jag förstår att de vill titta på henne. Ja, jag förstår det också. Och jag blev lite nervös. Mm. Därför att när vi såg henne på EM för få månader sedan, då rasade hon i barren i finalen. Och nu ska hon upp och köra bar för Italien igen. Men hon är cool, Martina. VM-debutant. Ganska många som är det faktiskt. Svårt att tro, men så är det. Fotoklipp Katchev hög och lång. Oh, jag skulle ju säga att den var för lång. Jajamän. Nej, apropå mardrömstart. Apropå att Italien på pappret är 1,7 poäng bättre än Brasilien i bar, så tappar hon just en poäng. Övertänd? Ja, mycket kraft, mer kraft än vanligt kanske.
så blir den lite för lång. Staldemir hel. Direkt Shapochnikova, fin kombination. Direkt Katchev. Och igen! Nej, vad händer? Ja, nu är det jobbigt. Nu är det tufft. Två poäng och Italien och Kina kommer att kunna jagas av ett Japan till exempel. Alltså, jag säger då det. Ja, vad är det för inledning? Här kommer Katcheven som hon istället kommer för nära och tar i handleden först. Oj. Såg ut som hon hade den, tycker jag. Absolut. Men... Nej. Ja, det är bara att fortsätta. Det är så det är. Hur tufft det än är. Överhopp. D-svårighet. Direkt fotoklick hel. Direkt häkt upp till den låga. Höga menar jag förstås. Kommer hon ett jättesvårt avhopp dessutom. Hon kommer att göra... Dubbelvolt. Fontän heter det. Halvvändning dubbelvolt fram. Extra skutt i landningen. Oj, oj, oj. Ett Italien. Det där var tufft för Martina Maggio. Det är en hemsk start. Ja. Och grejen är att det är ju lagtävlingen som är... Den är först och den är på ett sätt viktigast. 14-2 för Jessica Gadirova. Mums. Ja, mer mums än... Oj, oj, oj. Här har vi en tjej som kan hoppa. Absolut, Jade Carey. Här har ni henne. Hoppar svårast av alla i hela tävlingen. Halvvändning, en och en halv. Oj då! Ja visst! Jämförsvis med de andra som hoppade 5-0 så hoppar Jade Carey 6-1. Det är flickis med halv upp på hästen. Framåt volt med en och en halv skruv. Inte alls, jag skojar bara. 5-6, förlåt mig. Men ändå. Ja, ja. 6 tiondelar högre redan från början. 14-8. 14-8. Ja, de precis. Liksom bara, de pushar det, det går inte att... 14-8. Ja, 14-8, så hög hopppoäng. Den enda som kan göra det nästan, det är Rebecka Andrade. Ja. Då får vi se om Dina Champong ska stänga den här gruppen. Går igenom vad hon ska göra. Visualiserar och vrider lite grann. Vet du vad hon gjorde? Hon hade det bästa utförandet av alla i hopp. Ja, vi får se om hon kan upprepa det igen då. Soldat, flickis, dubbelskruv. Jo, vad fint. Jättefint. Den lugnaste, finaste, renaste hittills. Absolut. Inte mycket stilpoäng att dra av där. Ja, vad fint. Jättefint. Väldigt klint. Det kände hon själv också. Ja, sådär ungefär. Rondat, flickis baklänges upp, sträckt volt med dubbelskruv och bara skuttet i princip. Vi har korridoren som ni ser uppifrån som man måste hålla sig innanför. Och Japan jublar, de har väl kört bort dem. Så ser det ut. Ja, förstår det. Oj, de är otroligt glada. Ja, och Martina, inte så mycket. Nej. Hörrni, ni som vill fortsätta titta, häng med till SVT 24 11.7. Mm. Boom. Jag ryser. 11.7. Ja, 11.7. Hon körde på 14.2 i kvalet. Bara oj, oj, oj. Nu är det dags. Häng med till SVT 24 så missar du ingenting av damernas lagfinal. Rebecka Andrade nu. En världsstjärna i barren. Shapochnikova upp till den höga. Direkt Staldemir hel. Direkt... Vikerat Katchev, direkt Paxalto till den låga, direkt Shapochnikova halv upp till den höga. Oj, oj, oj. Hög jäger, nästan tar den i handstående. Fotuppklipp hel och så kommer det ett skyhögt avhopp, dubbel med hel. Absolut, vilken fartfylld serie. Hon lyckades sätta ihop en kombination som hon heller inte ens gjorde på podieträningen. Nej, alltså man vet, när du inte hinner med och kommentera barr, då händer det mycket saker. Ja, det... Slag i slag, du hann med. Men knappt. När det är nära bristningsgränsen där, ja. Då vet man att det är mycket grejer. Nej, vilken serie. Och med full kraft, det var ju inte så här, oj jag börjar bli trött på slutet direkt. Oj, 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 oj. 10-7. Den poängen blir svår att skaka av sig till nästa gren. De är några tjejer som har tufft, som har tuffa timmar här framför sig. Tang till exempel, Maggio.
det är smärtsamt att inleda på det viset. Oh, Jushan, såg ni stå där vid bommen och brittiskorna, amerikanskorna. Tror du inte Rui Lui? Jag tyckte det inte, det, inte var hon. Men det, jag tänkte det de kan, inte kommit längre. Men hopp går i och för sig väldigt fort. Hopp går väldigt fort. De gör sig klara att rotera. Det här är ju alltid lite förvirrat. Vi får se vem det är som hoppar upp här. De döljer de också nummerlappen på ryggen där. Nej, du hade rätt. Jo, Jushan. ...18 år gammal. Oj! Vad hände? Ja, vad hände? Fick hon hjärnsläpp? Ja, jag tror det. Eller höll hon på att ramla av i sittande redan? Ja, kanske. Ursäkta, vi går raka vägen in och kör en akrobatisk kombination på bom. Handvolt, frivolt, absolut. Otroligt svårt att volta framåt på bommen, för man ser inte när man ska landa. Saxlandfötarhopp, saxhalv, flickis till mage, en korbut. Sax till ring. Direkt ringhopp, direkt flickis. Då får hon bonus för hon kombinerar tre övningar i rad. Checkvolt. Splithopp. Flickis, samma här. Men hon är otroligt nervös. Jag får nästan ont i magen. Hon vinglar liksom på rörelser. Ja. Men det är ju så mycket som står på spel nu för Kina efter den där starten också. Ja. Sidsalto. Väl räddat. Var lite sned. En D-volt. Hon voltat åt alla håll, både framåt och bakåt. Och sidor. Viktigt avhopp. 2,5 skruv. Och stod på benen, men blir kostsamma steg. I sin helhet. Svårt att andas under ett bobprogram. Det kunde knappt hon heller. Jag tror att det där var press utan dess like. Du ser. Det där kändes inte som att det var ont eller något. Det där kändes press. 2,5 skruv avhopp. Och som ni ser, hon tvingas korrigera med två stora steg åt sidan. Men oj, oj, oj. Tungt för Kina. Ja, samtidigt kan man ju... Men du ser på blicken. Össesamma. Ja, ungefär den sucken. Andas ut nu. Det gick ju bra. Ja. Men det där, den blicken. Jag har sett så mycket press i en och samma sekvens. Oj, oj, oj. Ja. Chicharo Yamada. Ja, Japan som hade ett så otroligt kval. Ja. Se om de kan göra samma sak igen. Kommer börja med en pirouette i varje position. Absolut, dubbelprätt. En D-svårighet. Saxonbetarhopp. Mycket fint. Akrobatisk kombination som fungerade väl. Flickis strexalto. Och även hon är lite nervös. Jag hör hur de skriker runt henne här. Hennes lagkamrater. Frivolt på bommen. Oh, så djupt bra räddat. Det var en djup landning. Hon får absolut en halv poäng avdrag, men hon stod uppe. Ett ringhopp. Hopp. Spagathopp. Med huvudet helt bakom. En sidvolt som hon räddade, den var något diagonal, och du ser, det är jobbigt att köra bom idag. Det är otroligt hur långt programmet känns också. Ja. Hon är liksom aldrig klar. Ronda dubbelpik, absolut, det var starkt mentalt att ladda om. Skönt. Till den dubbelpiken efter att ha vinglat på rörelsen precis innan. Starkt, starkt gjort. Ja, det var bra. Och det verkar, trots att man är två världsnationer, som att det är rätt jobbigt att börja på bom. Ja. Ja, vi har pratat om det många gånger. Det är tufft. Ja, men i en final också. Nej, men det är otrolig press. Och att börja så som Tang gjorde. Nu får vi se Andrade. Oh. 14-6-3-3. Strålande start. Absolut.
strålande. Och tänk då att Maggio fick 11-7. Ja. Alltså 14-2-6-6. Ja, nu kan du faktiskt slappna av lite. Det är en ganska fin bomsiffra. Ja. 14-2, det är jättebra bomsiffra. Verkligen. Verkligen. Förvånansvärt bra. Det var ändå en del vingel. Fristående. Och Kanada. Sydney Turner som är sist ut i det kanadensiska laget. En 17-årig VM-debutant. Perfekt. Du är upprätt med benet i 180 grader. Utan problem. Fin och hög trippelskruv. Tvingades ta ett litet steg, men hög och fin. Frivolt från Dagflickis. 2,5 skruv. Benet i varje position. Kanske inte full balans, men väl runt i alla fall. Sista längan då. En dartflickis dubbelpik. Absolut. Snyggt. Hon har fått jättemycket intresse på internet av hennes artisteri och jag tycker att det här var väldigt vackert utfört. Det är kul. Fristående är väldigt, väldigt varierade. Ni kommer få se så många olika stilar, höra så mycket olikartad musik, se så mycket olika koreografi. Det är roligt. Ja, vi är tillbaka då på bommen där vad som helst kan hända. Miyata Choko. Sax upp på bommen. Kommer en akrobatisk kombination. Rondat, sex alto. Oj, vilken höjd! Saxen betar hopp. Spagathopp. De har gjort två gymnastiska hopp i rad som är ett krav på redskapet. Checkvolt. Spagathopp. Flickis. Fin trippelkombination. Samlar hon poäng till sin svårighetspoäng. Bra räddat bra på den dubbelpiretten som hon överroterade. Men full närvaro gjorde att hon höll sig uppe. Och det blåser på bommen, men hon höll sig kvar på den sidsalton som hon gjorde. Vinglar hon till. Hon unnade sig ett skratt. Mm. Det var fint. Jättefint. Det är världens minsta scen, men trots allt en scen. Verkligen. Dubbelpik. Gud, att hon stod uppe på den. Det var starkt. Motstudsen. Ja, hon skrattar själv. Jag förstår det, för det var verkligen med håret att hur hon stod på den. Hur räddade man upp det där? Nej, det var bara närvaro som gjorde att hon kände att hon kunde stolpa till och tvingas att vara några steg fram. Ja, det var starkt, men det blir lite mycket avdrag. Men vem bryr sig med det där leendet? Ja, det är ju knappt som man vågar titta, men Lou Rui. Oj, vad fint. Kommer en akrobatisk kombination. Rondat, strecksalto. Åh, nej. Kina är borta. Kina är borta.
Streckssalto på bommen är E, vilket är väldigt svårt, men hon föll tyvärr. Saxland petar hopp fullt ut i 180 grader och det ringhoppet. Hur fint var inte det? Sax till ring. Oj, verkligen full amplitud. Checkvolt. Ringhopp. Flickis till mage. Korbut heter den efter Olga Korbut som gjorde den först. Kina är makalöst graciösa på bom. Går ju att ta en bild när som helst så det ser helt perfekt ut. Men det är just det där. Perfektion gör också att det är väldigt svårt att hålla sig uppe. Mm. Man ligger alltid på gränsen av allting, skulle jag vilja säga. Nu har ett viktigt avhopp kvar. Tar gott om tid på sig, full fokus. Rondat dubbelgrupperad och bra jobbat att full fokus hela serien efter fallet tyvärr. Så var hon väldigt närvarande. Serien blev nästan lite för lång. Men jag förstår henne. Full fokus. Ah, vad surt det känns med det fallet. Hade ju en fantastisk serie efteråt. Och... ja, och det kändes ju som att hon kunde nästan ha räddat den. Men det var verkligen... ja, det är svårt. Bom är liksom väldigt små marginaler. Och just när man gör rondat som man gör där, när man skruvar, ni ser hon färdas ju till vänster i bild även på avhoppet. Att hålla sig i linje med bommen är inte lätt. Eller på, för den delen. Ja du, Veronica. Ho, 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 ho. Vilken tuff start för Italien, tuff start för Kina. Lagen ska nu rotera. Vi får jättemycket frågor i chatten. Det är väldigt roligt. Lycke undrar till exempel, vilket är det absolut svåraste tricket i gymnastik? Oj, det beror på vilket redskap man pratar. Men ett av de absolut svåraste, det är Simone Biles dubbelvolt bakåt med trippelskruv till exempel. Mm. Eller hon hoppade också dubbelpikerad Yushchenko som enda kvinna. Ja, nej, det finns många, många svåra. Men Simone har ju några av dem. Hon har väl sådär 4-5 egna övningar. Så, något sånt. Henne kan man leta upp på The World Wide Web om man vill ha svårigheter. Det är många som säger, måste alla tjejer ha baddräkt? Har vi inte kommit längre än så? Berget skriver, har inte jämställdheten kommit längre? Och det har den ju faktiskt. Man får köra i långbrallor, heldräkt. Ja. Om man vill. Man får köra i kort arm, lång arm och långa ben om man vill. Ja. Men det är också så. Det är inte bara en jämställdhetsgrej. Utan jag till exempel, som ändå har tävlat ganska många år i gymnastik. Jag vill, som hon där, ta tag i benen. Det är jättesvårt om du har tyg. Eller när du kör barr till exempel, då kan man fastna i tyget. Så det är inte bara av utseende utan även funktion. Ja, men absolut. Det vi ser är ganska... ja, ganska bekväm. Chilla lite. Ja, chilla lite. Det är ganska många som kör i heldräkter. Framförallt i kvalen ser man det ofta. Och sen är det många som undrar vad finns det för bestämmelser angående killarnas kläder. Mm. Och det är väl samma där. De får väl köra i shorts eller långbyxor? Nej, där har de, på vissa grenar måste de ha långa och vissa måste de ha korta. Just det, så är det. Ja, det är så att det är samma där. Ja. I räck måste de ha långa byxor till exempel. Vi tar en sista fråga. Ni ser att Liu Rui får 12-4, vilket verkligen cementerar Kinas åttonde plats. Ja. Sista av alla just nu. Även om de kommer kanske kliva förbi vissa nationer så är det där. Det är väldigt kostsamt med två gymnaster som faller i bommen. Ännu en fråga. Veronica, är inte Tyskland en stor nation precis som Nederländerna? Här ser ni ställningen. USA. Fin marginal till Storbritannien, det vill säga liten. Det där kan gå hur som helst. Brasilien, trea. Italien, trots Maggios fall, fyra. Ja. Det är otroligt imponerande. Då, ja, men det skiljer också. Vissa som har kört bom till exempel. Bom har generellt lägre poäng. Ja, så är det. Som svar på din fråga, jo, absolut. Obs, inte min. Det är Gunilla som undrar. Ja. Förlåt mig. Ja. Nederländerna var nia, så de missade finalen precis. Tyskland blev tolva. Ja, de var nog trötta efter EM. Absolut, men det är också så att det är en
extrem prestation att vara i en lagfinal. Ja. Det är top of the top, verkligen alltså. Ja, det var tufft i år. Det är alltid tufft. Det är alltid tufft. I gymnastik är konkurrensen extrem på, ja, jag skulle säga topp 20 uppåt är det. Det är väldigt små marginaler. Ja, men extremt. Väldigt. Och ni såg på BOM till exempel. En sån kvalpoäng kan ju bli ödesdiger om man gör som Kina. Då är man inte topp 8. Då blir det ingen final. Och på en person på en gren och på ett moment i princip. Men hörni, vi byter gren. Ja, så är det. Ni ser ju precis vad som ska hända. Kanada och Frankrike till hopp. Det är Storbritannien och USA här i barren. På bommen kommer det vara Italien och Brasilien. Och fristående kommer vi ha Kina och Japan. Kanske blir skönt för Kina att liksom få inte ha en millimeter att pricka, utan kunna blomma ut lite mer på fristående golvet. Här har vi Lian Wong som har tävlat i college och kommer tillbaka även hon, likt Childs och Jade Carey. Italien 3-4, ja. Alltså. Det vart jag imponerad över. 39-3-6-6. Ja, men det beror enbart på att BOM är så lågt också. Så är det. Vi gör oss redo för Italien i BOM. Ja, vad underbart. Vi börjar med Giorgia Villa. Hon dat strax salto upp på BOM, men vilken närvaro. Hon kunde lika väl ha ramlat. Rondat grupperad med hel. Wow, den föll hon på i kvalet, men nu satt den. Trippelpirett. Vilket lugn. Så ska vi se BOM. Saxman pattar hopp i 180 grader. Två hopp i rad. Kommer en prätt till. Dubbelprätt. Wow! Perfekt. Mm. Sidvolt. Inga problem så här långt. Väldigt lugn och trygg. Till skillnad från de nervösa programmen vi har sett tidigare. Så har vi en väldigt stabil tjej. Och wow! Inte mycket att dra på det där programmet. Det var snyggt. Bra comeback för Italien. Ja, det var som en helt annan gren än kinesiskornas bomb. Ja, helt annan. Och två svåra piruetter gjorde hon. Hon gjorde också rondat salto med helskruv på bommen. Det är jättesvårt att skruva på bommen. Ja, och andas. Jag förstår, det är tufft. Inte kul. Här får vi se, vi får inte se så mycket av den, men vi får se landningen av salto med helskruv på bommen. Så fort du gör någonting med skruv eller liknande så är det lätt att komma snett. Och här preppas det för fulla muggar för Storbritannien ska köra bar. Mm, det är lite vatten, det är magnesia. Och vi har Gaderova som preppar för att köra bar. Mm, hon är först ut, Jessica. Issa undrar, har Sverige kommit till VM eller vunnit? Kommit till VM har Sverige gjort många gånger på både herr- och damsidan, individuellt och med lag. Till exempel hade vi ett damlag nu. Vi kan titta på början av den här sändningen så får du se bilder hur det såg ut för de svenska tjejerna. Vunnit har däremot Sverige inte gjort i lag. Vi har aldrig varit till lagfinal heller. I alla fall inte tidigare än 1970. Nej. Eller efter 1970, förlåt. Först ut Jessica Gaderova. Hon är i mångkampsfinal. Barr är hennes akilleshäl om hon har någon. En pikerad jäger som hon precis drog runt skulle jag vilja säga. Katchev med halv. No! Att hon klarade det med skräpiga ben. Absolut hängde hon sig kvar. Det var psykiskt starkt. Fin förflyttning från höga till låga med Paxalto och så tillbaka upp med Shapochnikova halv. Jättehel med ett krav i barren. Dubbelsalto med helskruv absolut till en spikad landning.
starkt, starkt. Det var nästan så det kunde ha blivit två fall för henne. Men istället för att få panik så jobbade hon, arbetade genom hela serien. Man kan väl säga så här, alla hade inte klarat det. Nej, den här konten med Halvi är ju otroligt icke-vacker. Det är mycket avdrag, men det blir inte fall i alla fall. Nej, men det blir mycket avdrag. Ja, det blir det verkligen. Det är knappt så hon får övningen, skulle jag vilja säga. Men i alla fall, hon tog sig igenom utan större problem. Japanskt, Ayaka Sakaguchi. Sakaguchi Ayaka. Japan brukar vara duktiga matta tjejer, alltså duktiga på volta. Jag fick i stubbesalto med helskur. Absolut. Hög svårighet. Jag fick i trippel. Hög och fin och otroligt ren. Saxring. Värmeskast halv. Då har hon gjort två gymnastiska. En och en halv skruv. Helskruv. Oh, det var bra jobbat. För den en och en halv skruven var inte alls som hon hade önskat. Timingen var inte lätt att rädda upp. Agerar ju verkligen med hela ansiktet. Ja. Det gäller att göra det. Det är artistisk gymnastik, inte akrobatisk gymnastik. Två och en halv skur. Oh, snygg! Härligt fristående. Ett helt annat fristående än vad jag sett tidigare idag. Men charmigt! Ja, verkligen. Jag måste säga att Japan hittills utstrålar väldigt mycket glädje. Jag skulle säga att de är gladast. Ja, vilket är fantastiskt att se. Det är så himla kul, man blir glad själv. Jag satt och tittade med ett leende från början till slut. Påminner ganska mycket om Mai Murakami, tycker jag. Hela hon med kort hår och allt. Absolut. Kanske lite inspirerad. Kanada. Emma Spence först ut i hopp. Något flickis. En och en halv skud Yushchenko. Absolut, hon hade Spence idag. Skönt. Yes. En och en halv skud är ju då lite lägre än dubbelskruvarna som vi fick se av Storbritannien och USA. Men 9-0-3-3, det kan man ta i utförande. 4-6 istället för 5-0 som vi har sett tidigare. I svårighet. Mycket glada tjejer. Och vad rena skruvar. Ja. Ett otroligt tekniskt verkligen perfekt. Vi är 13-7-3-3. Mycket hög bomsiffra. Otroligt hög faktiskt. Tänk att vi hade 14-2 förut ändå. Ja, men det finns inte i resultaten. Sen tidigare. Idel solsken. Högsta poängen i kvalet var 13-9 på bom. Ja, det är det jag säger. 13-7-3-3 är jättebra. Mm. Så fina volter. Och jag hade önskat att vi skulle få se någon halvskruv och helskruv igen. Jag snubblade på orden, men jag skulle vilja beskriva. Man behöver ju få med sig studsen. Och det var svårt för henne att göra det. 12-8. Ja, det är en halvdålig siffra. Mm. Men ja, den känns. Det är ju ingen katastrof. Det är ändå en jämförs med 10 någonting som Kina hade i bom. Ja, men fint. 13-2. 8-0 i utförande. Man har ju två olika siffror, en svårighetssiffra och en utförande siffra, och runt 8 och uppåt uppskattar vi. Ja, vi uppskattar allt, men det är en bra poäng. Dags för Kina. O Yushan. Ja,
Det gäller för Kina att nypa sina landningar, därför de är snäppet sämre än Japan i just fristående. Whipback, whipback, flickis. Trippel! Uff, vad fint hon såg till att inte hamna utanför. Halskju, frivolt, två svåra kombinationer så här långt. Den första var en indirekt kombination, följt av en direkt. Trippel utan bekymmer. Fin. Du bygger PR. Har ett litet steg, annars hög och fin. Kommer en pirouette till då? Trippel. Räddade det snyggt faktiskt. Ja. Föll ur en minimalt. Snyggt. Man kan inte klaga på stilen. Nej, och jag hoppas att Japan smittar av sig vad gäller leendet. För det kändes som att hon fick släppa lös lite bättre. Ja. Nu än tidigare. Bom var verkligen en anspänning på alla sätt. Det känns som att har man ändå, höll jag på att säga, har man ändå misslyckats. De missade ju Bom. Ja. Så kan man verkligen släpp loss och ha kul nu då. Gör en bra tävling. Den här tjejen är i mångkampsfinal så vi kommer få se henne framöver. Ja, men snyggt genomfört. Få lite frågor om fristående. Hur mycket ska vara dans? Hur mycket ska vara volter? Nej, så här. Vi gör volter och hopp och piruetter med musik och lite dans runt omkring. Bra. Melanie de Jesus dos Santos. Frankrike. Hoppar också dubbelskö Djurschenko. Något flickis. Dubbel. Bomben. Ja. Tung. Blev liksom rakt upp, rakt ner utan voltrotation. Se om vi får se det igen. Ja, härifrån är det svårt att beskriva. Men Rondas flickis upp på hästen, sträckvolt bakåt med dubbelskruv, underroterad. Men bra räddat ändå. Kunde lika väl ha satt i händerna. Ja. 13-7. Ändå ganska fin siffra. Jag hade kanske behövt se den från sidan för att se hur det där såg ut verkligen. Det är svårt från den här vinkeln. Ja. Domarna ser det ju bara en gång. Inte från just den vinkeln, utan från sidan. Ja, men precis. Petra frågade just om det. Mm. Men de har inga slow motions. Nej. Rebecca Andrade i Bom. Hon kan den här grenen. Hon är i Bom-final. Hon kan väl det mesta i och för sig. Saxen fettar hopp. Sax. Sax halv. Spagathopp. Jättefin gymnastisk kombination. Och nu kommer en akrobatisk kombination. Flickis salto, bra räddat. Han var stark i benen. Han var inte perfekt. Hon räddade upp den då. Lite där, även på Andrade. Saxering. Snyggt. Väl kontrollerad landning. Otroligt stark fysik. Nej. Ja, hon tog i för mycket skulle jag vilja säga. Och sen landade hon inte så väl. En poäng avdrag för Brasilien. De hade en chans på en medalj. Frågan är vad som händer efter Bom. Hon har ett svårt avhopp, Andrade. Rondat, flickis, dubbelpik. Wow. Och idag. Ja, det här blir ju verkligen att det öppnar upp och blir intressant. Ni ser missnöjda miner. De vet ju att det där är, kan vara skillnaden på en pallplats. Och, ja. Men hon ger ett så starkt intryck. Full kraft, full energi. Absolut, det är ingen som inte tror att hon har det. Lian Wong, USA. Ett litet wildcard måste jag säga i barren. Ja. Körde inte barr i kvalet till exempel.
Perfekt Standerhalv. Direkt en Jäger. Fin kombination. Fotuppklipp hel. Direkt pack med hel. Otroligt komplext. Både volta och skruva samtidigt. Pack salto. Absolut fin. Kontroll. Jättebra kontroll. Chaporsnikova halv. Ett litet bensprattel men annars väl utförd. Har hon bara av och kvar då. Kom igen då. Dubbelsträckt. Hennes enda gren idag. Bra räddat. Det blev lite sega ben där på slutet. Snyggt. Inte lätt att gå in och köra en enda gren. Men fint i baren. Kunde varit ett bättre avhopp. Ja, men det är stabilt ändå av Yen Wong. Alltså, vi har hittills inte sett ett enda liksom, amerikanskt misstag som är så där... Exakt. Inget fall eller Nej. Så. Eller vurpa. Eller... Nej, de eller... har kört väldigt stabilt. Och de vet ju också någonstans att om de gör det, ja. Då är guldet deras. Ja. Hopp, Frankrike igen. Colin de Villard. Överslagsträckt med någon halv. Ah, stort steg. Ja, men den här tjejen är i hoppfinal. Ett mycket svårt hopp gjorde hon framåt. Se om vi får se det från sidan. Överslag. Sträckt volt med en halv sku. Dock, det är pikigt alltså. Det var svårt att säga något annat. Idag var det pikigt. I kvalet var det superfint. Men 13-7, trots att hon var utanför på 3/10 som vi såg i penalty där i bild, tycker jag är en bra siffra ändå. Mm. Se om vi kan få se ett kanadensiskt hopp också. Det går till bom. Mm. Vilket man ju verkligen gärna gör. Är det Manila Esposito? Nej. Vi har Georgia May som preppar barren. Jag tror att vi får se det. Alternativt något annat. Vi bara följer med, ska vi göra det? 13-7-6-6, ja, det är inte en dålig siffra för Lian Wong. Hon får ett fint utförande också på 8. Det är svårt just i bar till exempel om man jämför med hopp. Hopp är en övning. Medan i bar är många chanser att få avdrag. Vi tittar på Georgia May Fenton som var med och tog sjätteplatsen för britterna på VM senast. Vi ser vad hon kan hitta på. Fotoklipp pikerad Katchev halv. Direkt. Oh, det var starkt räddat. Hon missade hela barskyddet. Chaponchikova. Direkt packsalto. Jättefin kombination faktiskt. Chaponchikova halv hög och ren. Wow. Och jättebra jobbat i sin helhet. Super. Ja. Väldigt fin serie. Man kan ju hålla på och peta tiondelar hit och dit. Men det viktiga jobbet har hon gjort. Hon samlar fina poäng till sitt lag. Ja, snyggt. Ja, väldigt fin stil tycker jag. Ja, och lyft. Och det ser lätt ut. Jag hade önskat att vi kunde få se den där konten halv ner till låga också. Ja, vad fin. Den var jättefin. Och jättehelen också. Fin teknik. Direkt avhopp kommer hon att köra här. Då gör hon dubbelvolt bakåt. Med hel skruv. I kombination. Och från sidan så var det typ det man såg som avdrag nästan. Men jättebra utfört. Och fint att gå igenom. Och ni ser fristående poängen och bompoängen kommer att ligga lägre. 12-9-6-6 för Ojushan. Kanske lite lågt kan jag tycka. Jag tyckte det var lågt. Men det där sätter sig oj, ibland. Oj, men lågt på tal om lågt. 12-8-3-3. Den känns. Ja. Otroligt smärtsam poäng. Kanada har gjort det bra i hopp. Vi tittar på Danielle Pedrick. 5-0. Dubbelskvedjushenko. Ja då. Likvärdigt som många andra dubbelskvedjushenko vi har sett idag. Ja. Absolut. Rondat Flickis. Sträckfolk bakåt med dubbelskvedjushenko. Och som ni ser, hon får ju höften bakom sig så hon tvingas rädda upp med ett steg. Men ja, högt och fint i luften. Ja, absolut. 8-8 utförande. Kanon. Mm, Kanada har faktiskt fått en högre samlad poäng i hopp jämfört med Frankrike.
som de ju är i samma grupp som. Det är inte Georgia bara... May, 13-6-33. Ja då. Kör bra, Storbritannien. Ja, de gör det. Men ni... det gör USA också. Absolut, ni kommer ihåg att de är i samma grupp som USA. Shailese Jones, sist ut för amerikanskorna. Är det någon som kan köra barr i det amerikanska laget så är det den här tjejen. Sander Hel, direkt Trapochnikova, hög och fin. Katchev, ja, tre volter i rad kan man säga. Kommer helvändning, direkt Katchev i peak, wow. Direkt Paxalto, det var starkt jobbat. Trapochnikova halv, jättebra flykt, bra höjd. Så kommer ett framåt avhopp då, dubbelvolt fram. Ja då. Det enda man kunde dra på var typ avhoppet. Ja, och det var wow. Inte mycket. Nej, vilken serie. Kraft, höjd, stil. Såg ut som hon hade mer tid än alla andra. Ja. Changjin. Fristående. 21 år gammal. Var med och tog VM-brons 2018 faktiskt i lag. Wow, fin pirouette. Halskrivolt. Får en bonus får hon gör en volt bakåt direkt, en volt framåt. Whipback, trippel. Åh, vad svårt. Lite tung blev den. Nu flickas dubbel peak. Starkt jobbat. Snyggt. Det var bara trippelskruven där i mittenlängan som blev lite underroterad. När jag säger tung menar jag förstås inte att den är väldigt något tung på något sätt, utan den är underroterad och det kan bli en tung landning med benen och liknande. Den var svår. Hon körde whipback trippelskruv. Det blir lite kostsamt. De utgår ju ifrån perfektion. Vi får se vad vi ser här. Whipback. Motstämd trippelskruv som ni ser, den kommer hon starkt jobbat att rädda den. Verkligen. Men det blir ju en halv poäng avdrag för stegen och den djupa landningen då. Oj, vilken barrpoäng. Det var inte så illa. 14-3-3-3. Det här gör att USA drar ifrån lite grann. Vi kan prata mer om det sen, men de har fått en alldeles utmärkt start. Bommen. Då tror jag att Caroline Pedro har klivit in istället för Flavia Saraiva. Oj då. Mm. Känns oroväckande. Mm. Kommer en akrobatisk kombination. Hon tar verkligen sin tid. Flickis. Strecksalto. Bra jobbat. Flaxar ju med benet, men hon stod kvar i alla fall. Mokina. En C-svårighet. Checkvolt. En D-svårighet. Svårvolt framåt. Hon jobbar ju på bra här ändå, Pedro, ja, tycker jag. Säga.
Även om allting är perfekt så gäller ju att rädda situationerna som man hamnar i. Eller placerar sig i. Och Rondato bygger PR. Ja då! Bra. Jag tycker hon jobbar på superbra. Bra. Framförallt om hon inte ens skulle ha kört egentligen. Mm. Jättebra jobbat. Ja, jag kollade ju de uppdaterade startlistorna precis innan vi drog igång den här sändningen. Och då hade vi Flavia fortfarande med. 11-9-6-6 får hon. Inget att skämmas för, även om jag tyckte att det kanske var lite lågt. Men... ja, jag tycker också det. Men tyvärr så blir man lite slagen av siffran. Bom är liksom ganska lågt, men... ja, jag tycker också hon kunde ha fått lite högre. Men Saraiva, undrar hur hon mår. Flavia Saraiva, ja, som jag är såg. Klar för mångkampsfinal. Mm, och etta i fristående. Mm. Men det är nämligen så att hon körde fristående och blev bäst i världen. I alla fall i kvalet. Som man blir. Ja. Och sen gick hon till hopp. Och så gör hon ett superhopp men får ont i foten och landar. Mm. Och sen har de pratat om det hela dagen. Kommer hon att köra, kommer hon inte? Och sen så sa de att hon skulle köra. Men då kanske hon inte gör det då. Kan de spara henne för att de fick ett fall i bom? Nej. Bara ett fall, det borde inte vara så. Nej, då skulle hon inte ha suttit overall. Då skulle hon... nej, det skulle hon inte gjort. Nej, men det kan ju betyda att hon inte kör fristående och hopp heller. Ja. Eller, ja, precis. Vi får se. Vi kommer inte få veta det just exakt nu. Får jättemånga frågor i chatten. Det är ju ett tajt schema, så svårt att hinna med dem. 12-8-6-6 för Zhang Jin. Men du ser 7-4 i utförande. Jag tycker kanske att man ska ligga runt 8 trots missen på, eller missen, korrigeringen på Ipak Trippescu. Men bedömningen är som den är. Den vi är tuff. Vi får titta till Miata Choko. Hade ett strålande kval. På alla sätt. Flera finaler och mångkampsfinal också. Mm. Dubbelsträckt med hel. Oj då, bra jobbat. Bland det svåraste som tjejerna utför på golvet. Whipback, whipback, flickis, trippel. Wow. Här kan det voltas. Dubbelprätt. Utan bekymmer. Han har skruv, helskruv, fin skruvkombination utan problem. Och där kommer ett litet smile också. Hittills otroligt duktig volttjej. Fjärde och sista längan då, dubbelpik. Stark. Nice. En liten huvudknick där på slutet. Det är ju riktigt coolt, måste jag ändå säga. Alltså, ge mig mer Japan, känner ja, jag. Ja, känner jag också. Och Japan är genomgående. Många år har de varit otroliga på att volta. Och det visar hon ju verkligen. Trippelskruv från whipback, whipback. Dubbelsträckt med hel, bra kraft. En halvskruv, helskruv. Och en hög och bra dubbelpik i sista. Bra längor. Och det var ju en tjej som frågade tidigare. Ja, i gymnastik så finns det ju massa olika krav som man måste göra. Man måste volta framåt, bakåt. Man måste göra en dubbelvolt om man vill ha en hög svårighet. Just för att få se en mångsidighet. Och här visar hon ju prov på en hög och fin dubbelsalto i sista. Och då får hon lite mer bonus för att hon kör en svår volt i sista längan. Än om hon skulle gjort något väldigt lätt på slutet. Och sen så showar hon ju lite också, det är ju härligt. Allt med ett smile. Ja, Japan. Så himla roligt och glada. De verkligen lever ut. Och beroende på vad hon får för siffra här så kan de faktiskt... var har vi dem? Ja, nej, de kommer inte komma sådär... Japan? Jag tänkte att de kunde åka raket rakt upp. Det kommer de inte göra. Men det är ju faktiskt så att vi har Kanada på en tredje plats. Ja, men de har hoppat. Ja, men ändå. Det har verkligen...
varit en tung start för till exempel Italien och Brasilien. De har vi inte riktigt där vi hade tänkt på förhand. Två grenar är lite för tidigt för att dra några riktiga slutsatser. Brasilien har inte fått in sin sista poäng, tror jag. Eller? För de ligger väldigt långt bak enligt min lista här. Det har de fått. Nej, de har fått två poäng. De har fått två poäng. Nej. Ja, men det har de inte. De har 25, det är två poäng. Jaha. Inte hos mig. Nej. Strunt i det. Det är dålig tv. Ja. Det roteras till tredje redskapet. Tjejerna kör ju fyra redskap. Det är fem tjejer i laget. Tre kör på varje redskap och alla tre poängen räknas. Flest poäng när det är slut vinner. Allting tyder på att USA, som redan har skaffat sig ett försprång, ja, kommer inte göra bort sig. Så kan vi slå fast. Där bakom går Storbritannien också riktigt bra. Och vad fick hon här då? 13-7. Ja, det är minst inte illa. Nej, det kommer att placera Japan lite högre än alldeles nyss i alla fall. Ja. Och de är förbi Brasilien. Ja, så är det. Man kan aldrig riktigt förutse hur det ska bli. 2,1 i skillnad mellan USA och Storbritannien. Det är intressant. Och sen så har vi Kanada, Frankrike, Italien som är besvärande långt efter, skulle jag säga, om vi pratar om avståndet till Storbritannien. Nej, Kina. 9 poäng efter. Ja. Ja. Usch, ja. Nej, men du, det är nämligen så att Kanada har kört sina bästa grenar. Så att jag förstår att de är högt upp. Men vi ska gå till boom, så får vi väl se vad som händer i det här spelet. Det är ju mest att det känns tufft för vissa av de här nationerna som man ändå tänkte Italien till exempel. Ja, men till exempel, jag hade nästan räknat bort Frankrike och Kanada och helt plötsligt så är de högt uppe. Ja, precis. Det beror ju lite på hur det går i övrigt förstås, men... Ska vi se om vi kan ha plats för några frågor här samtidigt, ja, som ni absolut tittar på vilket lag som går till vilken gren. Jag ska tävla om 5 veckor. Jag är jättenervös, hälsar Alice. Det kan jag verkligen... Men Alice, det blir ju superkul. Jag kommer heja på dig. Ja, verkligen. Var är nervös. Var är Simone Biles och var är Asia D'Amato, undrar Jydda. Ja, Asia D'Amato, hon gjorde illa sig på EM. Hon tog en hoppmedalj samtidigt som hon gjorde illa sig och är hemma och rehabbar den foten som hon tvingades operera faktiskt. Ja. Men syrran är här. Alice D'Amato är på plats. Och Simone Biles hälsar att hon har inte gett upp gymnastiken, men hon är absolut inte aktuell för det här världsmästerskapet. Hon fick ju en mental blockering på OS som gjorde att hon tappade bort sig i skruvar. Och när man gör så svåra volter som hon gör, eller även om man gör lätta volter faktiskt, kan man inte tappa bort sig. Jumpa är för svårt. Om du tappar bort dig, då blir det skador. Så att det går liksom inte. Hon måste ta det i sin takt. Mm. Det står här, Anvi skriver, fråga till Virre och AM. Tror ni vi kommer få se en comeback av Biles eller har det tåget gått? OS i Paris? Frågetecken. Simone, jag tror OS i Paris. Du tror det? Jag tror det. Inte det i alla grenar kanske. Det känns lite som att tåget har gått. Men jag känner också Simone Biles. Nej, jag känner inte. Jag känner till hur hon fungerar. Hon är ens väldigt sugen på Paris. Mm. I grunden. Men hon ska gifta sig och sådär. Och man vet ju inte heller hur det går om hon får loss den där mentala blockeringen. Nej. Får hon inte det, då går det ju inte. Får hon det, då får vi säkert se henne i flera grenar. Ubbe skriver så här. Veronica borde köra varje gren innan sändning och gå igenom specifikt vad som ger poäng. Ja, jag måste ha ett ombyte. Låt mig, jag gillar att köra. Exakt. Åh, men ni, nu ska vi få se på min favoritgren. Ihop sig, hörni. Nu har vi kommit till den tredje rotationen av 4. Det innebär att nu ska det avgöras, kan man säga. Ja. Och det är Jade Carey som vi får se på boom först ut. Hon är en stabil maskin, skulle jag vilja säga. Så jag förstår att de väljer att placera henne först. Hon är lugn och trygg. Inga konstigheter. Jade kommer göra en akrobatisk kombination som tar hela bomlängan. 3 övningar i rad. Mycket komplext.
Klickis, strecksalto, strecksalto. Ja då. Sidvolt. Lite där även på henne, men väntar ut vinglet och tar sin tid. Istället för att få panik börjar vingla. Checkvolt. Absolut inga konstigheter. Saxlandsmätarhopp. Saxhalv. Där kanske man skulle önska att några grader spagat till. Men stabilt är det ju. Spagat med halv. Otroligt säker faktiskt. Även om jag ser på även henne att hon är mer nervös än hon brukar, så ser det väldigt fint ut. Svårt avhopp. Hon kommer göra två flickisar i rad, följt av en dubbelvolt bakåt. Dela flickis, samla flickis, dubbelpick. Ara, stabilt jobb. Bra jobbat av Jade. Det här är absolut inte hennes egen favoritgren, men hon gör ju en bra insats för amerikanska laget och rätt person på rätt plats. Ja, men verkligen. Det är strångt att få till ett sånt där explosivt avhopp när hon gör alltså två flickis som dessutom är otroligt lugna. Hon är inte på något sätt hetsig. Nej. Det är liksom det sista hon är. Ja, verkligen. Hon har ju en stil som nästan ibland ser avslagen ut. Ja. Och typ till exempel flickis strecksalto, strecksalto. Det är tungt att dra runt på golvet. Ja, verkligen. Hon gör det som ingenting. Aline Fries. Eller Aline Fries, kanske? Franska? Ja. Shaposhnikova, lugn och fin. Direkt hjul upp på höga holmen. Paxalto. Sprattlar lite med benen, kommer att kosta henne lite grann. En fin vändning hel. Shaposhnikova halv, snygg. Bra jobbat på den jägen. Kommer direkt avhopp. Oh, drog runt den med whiplash på slutet. Ja, det var lite bra. Det var kriga runt den, ja, lite så. Hon juxade lite med huvudet direkt efteråt. Ja. Jag förstod det. Vicka lite från sida och sida och se att det satt kvar. Ja. Men det krävdes att hon höll i den ordentligt, för den var lite rakt upp, rakt ner istället för att rotera runt. Men starkt. Och jag brukar alltid säga, kan jag inte få göra avhopp först? Ja. Måste jag göra det sist? Det är väldigt tungt att göra en sån volt så sent. Sakaguchi. Hopp. Dat flickis. Du beskriver. Wow! Nice. Japan! Fint. Absolut! Otroligt härligt och kul. Och så som de jublar. Vad roligt! Ja. Rondat, flickis upp på hästen, sträckt volt bakåt med dubbelskur, ren och snygg och wow! Absolut! Tack och bock! Kommer att se ganska mycket Japan imorgon när det är herrarnas lagfinal. Ja, och mångkampsfinal. 14-2. Jättefin utförande. Och mångkampsfinal där det är med etta och tvåa japanerna. Och etta i lag. Jade ser rätt bekväm ut tycker jag. Cool. 12-8. Lågt. Mm. 7-5. Ja. Nja, på bedömningen. Så såg hon själv ut och tyckte också faktiskt. De visar ju inte mycket. Men det är en trist siffra. Ja. Men hennes insats är allt annat än trist. Man får blunda för poängen lite grann. Ondina Champong. Den här tjejen brukar vara otroligt graciös på bommen. Helt annan bomgymnast än Jade Carey. Ja, hon har ett EM-silver faktiskt från senast. Bara det där. Ja, oh, så tjusigt. Checkvolt. Direkt spagathopp. Splithopp. Absolut full 180 grader på dem. Kommer även en lång kombination för henne. Flickis, strecksalto, strecksalto, modigt. Otroligt fint. Bra flyt i serien också. Sidvolt. Som om hon gjorde det på golvet. Ja. Hur fin som helst. Sax till ring, väl kontroll. Så kommer en fin bom nära också. Det gäller att vara nära bommen. Även om det inte ger någon svårighet så får man avdrag om man låter bli.
fin pirouette med benet 180 grader. Hon känns cool, alltså... lugn. Fint hopp, vilket ringhopp. Wow. Vilken serie. Ja, på alla sätt. Laddar hon för avhopp. Flickis, flickis. 2,5. Alltså, vilken serie. Bom. Dagens finaste på bok. Absolut, om dina champagne. Wow. Lugnt och tryggt och en helt annan gren än vi såg i början. Inför hemmapubliken går hon upp och gör det där. Ja, iskallt. Tänk att vara hennes mamma och sitta där och bara, oj vad, vad bra det går om din fantastisk. Heja dig. Flickis, strecksalto, alltså strecksalto, hög och fin och tar hela bomlängan. Oh. Underbart. Kina hopp. Tang. Rundat, flickis. Helskur. Ja. Som jag sa förut, det är inte de svåraste hoppen. Kommer inte att få se några höga poänger av Kina i hopp. Men de gör ju sin insats fin. Och det är inget konstigt med det. Rundat, flickis. Sträcket åt bakåt med helskruv. Håller sig innanför. Hon får därefter 8-9 i utförande. Hon kan inte göra mer än så. På just det hoppet, tycker jag. Det är det här jag menar. Vi tyckte att Frankrike låg bra till, men efter de har kört bar och bom vet man lite mer, för poängerna är... skiljer sig lite grann. Mm. Här har vi Caroline Edoui som ska köra bar för Frankrike. Jajamän, nummer 2 i det franska startfältet. Hade ju Aline Fries först, nu är det Edoui. Frankrike brukar vara duktiga på bar. De är otroligt tekniska generellt sett. Julep framåt. Shaposhnikova upp till den höga. Direkt Julep Katchev. Bra, starkt jobbat. Hon kom inte perfekt, men lyckades ändå kombinera. Oh, långt ut. Paxalto ner till låga. Starkt jobbat. Shaposhnikova halv. Lite stressig. Ta paus i handstående. Jättehel. Så kommer dubbelboll fram. Bra, absolut. Jag fick lite chock av stress för hon körde så snabbt. Det blev så hetsigt, fick inga pauser alls. Men vad fint ändå. Ja. Och eftersom hon redde ut det så bra, så är ju känslan inte riktigt att det var så stressigt. Väldigt bra jobbat av Edoui. Nu får vi se vad Rebecca Andrade kan bjuda på. Det här är ju inte hennes sämsta gren direkt. Långt ifrån. Världsstjärna på fristående. Mm. Har en mycket svår första länga. Svår för att den är i kombination. Helsku, Rondat, flickis, dubbel med hel. Wow! Dubbelsträck med hel. Ja, vilken höjd! Hon håller inte igen direkt. Tredje länge har hon. Hon har dubbelsträckt. Men kraft har hon. Wow. Magiskt. Viktig sista länge för Andrade. Kom igen nu då. Dubbelpik. Jumpa magi. Titta och njut, mina vänner. Härligt. Wow. Och en revansch, får man säga, för Andrade själv. Skönt.
För de som saknar Simone Biles säger bara, det här är lika stort nästan som Simone. Ja. Hon är magisk, Rebecca. Åh, nu får vi se en bompoäng, tror jag. Från Ondin. 13-7. Åh, fin siffra. Absolut. Det känns ju lågt, men det är jättebra. Som sagt, den högsta poängen som delades ut i kvalet var 13-9. Så 13-7 är en väldigt bra siffra på bom. Absolut. En bra lagpoäng. Kanske inte om man skulle vara i en barfinal. Det är inte speciellt bra, men i lag, absolut. Och Ellie har en egen övning i barren. Ja. Och den kommer här. Nej, gör den inte. Jag fintar er. Den kommer nu. Vill upp pikerad med halv. Direkt. Konter med halv till låga. Otroligt svårt. Hon skruvar två gånger. Shaposhnikova halv upp till den höga. Fullt med kraft. Jättehel. Inga konstigheter. Fotuppklipp. Frivolt halv till nästan en spikad landning. Mycket kraft hon har i barren. Ja. Ibland ser man så här muskelbar eller teknikbar som ryskorna ofta brukar visa upp. Men vilken kraft Ellie kör med. Den där du. En pikerad volt med halvvändning följt av en till volt baklänges med halvvändning. Kan knappt drömma om en så svår bar. Nej, det är otroligt. I hon kombination. Är så cool, Ellie Black. Det går ju liksom inte att... Nej. Hon är så häftig. Och här fortsätter de kämpa på. Man blir stressad bara man ser bommen. Nu är det Georgia May. Fenton. Georgia Likom din skulle jag vilja säga har också otroligt långa, fina, graciösa linjer. Mm. Soldat sträcks allt upp på bommen utan problem. Du är prätt. Starkt jobbat. Sidvolt, flickis. Snyggt. Checkvolt, spagattopp. Fin kombination där. Tvekon lite grann. Det kostar henne nästan ingenting. Rätt med benet i 180 utan problem. Här är en tjej som har kontroll. Istället för att kasta sig på en kombination så väntar hon ut vingligt istället. Trippel! Hon vill göra tre purötter. Tre purötter på bomen. Inte bara där. Tre totalt. Knappt som man vill göra en, men hon kör tre. Saxlampatropp, spagattopp, två gymnastiska i rad. Hon har uppfyllt ett krav. Bommen. Hon har bara avhopp kvar så här långt. En jättebra bominsats. Rondat, WGPR. Ja då! Jättefint. Fint, och jag förstår alltså, hennes jubel. Hon satte sig på den där dubbelsatton på kvalet. Så jag förstår att hon är mycket nöjd. Och det var inte mycket att peta på i den där serien. Vilken insats. Nu skulle jag säga att Storbritannien har en medalj. Ja, och det vet de också. Ja, om inget oförutsett händer i fristående flyg av golvet eller något annat. Alice Kinsella kan för all del ramla. Säg inte så där. Men inga konstigheter. Men det där var bra. Det var väldigt bra. Och väldigt viktigt. Ja. Hörde man i bakgrunden? Jag förstår dig. Och vi tittar vem på skulle inte känna så? Miata ska hoppa. Hon hade ju kraft på fristående, så det är väl inget annat här heller, förmodligen. En datflick i stubbeskruv. Oj! Tjena, mors! Wow! Jubla på, för det gör vi också. Wow! Det var dagens bästa, tycker du inte? Väldigt, väldigt fin. Om inte annat väldigt nära dagens bästa. På hopp, menar jag. Ja, vi har inte sett många spikade landningar än. Nej, nej. Åh, så mycket glädje. Vilken skön känsla. Ja, 14-4. Tack och bock.
Ja, de kör fint, japanskorna. Men du, Japan kanske tar medalj. Alltså, vem vet? Elsie Black, 14.033. Jättebra barsiffra. Mm. Viktiga insatser här för sina lag. Ja. Och Andrade får vara lite glad. 14.066. Det är hög fristående siffra. Ja, vi har inte sett något som har varit mer än 13.5 ungefär. Ja, brittiskorna, de kör riktigt bra. Har vi sett någon miss från britterna? Nej. Ja, det var väl barserien för Gadirova, men det var ju... Oj, hon stämde nästan utanför, men... Bra jobbat ändå. Nej, jag gillar den där boomserien. Och det är hon med. Och det, just på hemmaplan i den här situationen så är man ju glad om man klarar av det man har tänkt. Ja, de är coola. Ja. Otroligt som de kör. Men de är likt amerikanskorna fulla med självförtroende. Det har de alltid varit. Det är liksom fullt öst, det är inte att hålla tillbaka. De tror på sig själva. De ser starka ut både fysiskt och mentalt. Tycker jag ofta britterna visar upp. Mm. På både dam och herrsidan faktiskt. 13-3-3-3. Ja, de är glada, tjejerna. Ja. Hur gamla är alla som tävlar, undrar Elsa. De är från ungefär 16 till 27 just idag. Dyker säkert upp några killar som är lite äldre. Ja, absolut. Jag såg en kille i bygel som var 38. Ja, brukar alltid vara lite äldre. Jaha, det här är en viktig serie för Sky Blakely. Sist ut i det amerikanska laget. Ett ganska coolt upphopp. Och det är bara för artisteriet. Inga poäng. Yes. Kommer en svår pirett. Trippel. Iskall. Wow. Hon kan akrobatik, den här tjejen. Kommer att komma en svår volt nu. Salto med helt. Ja, det är det svåraste vi har fått se tillsammans med Georgia Villa. Som körde samma. Men en poäng i avdrag för USA. Det har de dock råd med. Det har de. Handvolt, frivolt, mycket svår kombination. Hög och fin. Som jag sa tidigare, det är svårt att volta framåt på bommen. Nu blev hon nervös. Saxlandbetarhopp. Sax halv. Jättefin. CD. Får hon bonus för att hon gör två hopp i rad. Checkvolt. Spagathopp. Varghopp. Sidvolt. Gick raka vägen in i koreografin för att maskera att hon inte stod helt still. Där hörde vi pipet också. Då är det 10 sekunder kvar innan hon måste avsluta sin serie. Och hon gör dubbelgrupperad. Oj, nästan spikad. Ja, det är starkt. Absolut. Det hon ramlar på är också det svåraste i hela tävlingen på bom. Nästan. Ja, det är starkt att komma tillbaka sådär och köra stadigt och lugnt. Ja, USA har råd med det också, dessutom. Ja, ni ser. Skruva på bommen är inte så enkelt. Och när man kommer sådär med hälen utanför brukar det bli svårt. Mm. Den här tjejen känner ni igen kanske, Sydney Turner. Samlad stalder, perfekt i handstående. Långt ut tog hon den pikerade jägen i naglarna. Fotoklipp hel, direkt packsalto, hög och fin. Bra stil. Och kom inte över, blev en miss. Hon korrigerar det med att köra av upp direkt istället för att göra helvändning. Gör ingenting, dubbelsträckt. Inte så kostsamt, bra tänkt. Mm, snabbt tänkt. Väldigt snabbt. Får vi se stalder som hon skulle gjort hel, som hon inte hann göra hel. Utan väljer istället att gå vidare till avhopp. Och en tjej som inte har tävlat så mycket skulle fått panik och hoppat ner. Bra tänkt, fixar det lite snabbt och så gör hon avhopp. Och får en helt okej siffra. Oh ja. You felt really good. I was like, I'm doing it.
Sky hade 13-7 och då stod hon i kvalet. Så det borde bli 12-7. Mm. Typ kanske lite högre. Om de är dömer likvärdigt. Här får vi se avhoppet. Dubbelsalto av bommen. Det är olika domare för alla redskap som ni förstår. Ni ser dem där. Utplacerade strategiskt. Inga repriser. Man dömer det man ser. Mm. Det finns två domare som sitter och dömer hur svårt kör gymnasten. Och så har vi 7 stycken som sitter och dömer hur rent kör de. 13-2. Ja. Jaha. Det kan hon vara nöjd med. Verkligen. Med ett fall skulle jag... Ja, ni ser. De är jätteglada över det där. Det förstår jag. Det var en jättebra siffra. Jag tyckte det var 14-2-serie alltså. Exakt. Nu du. Alice Kinsella sist ut då i det brittiska laget. Sax upp på bommen. Bra räddat. Hon kom inte helt perfekt. Checkvolt. Spagathopp. Absolut fin kombination. Av en volt framåt direkt ett lättare hopp. Får hon bonus till sin svårighetspoäng. Sidvolt. Strecksalto. Åh! Okej! Oh. Ja, det är inte lätt att köra bom med en lagfinal. Det ska alla veta. Oj, oj, oj. Nu får du samla dig. Missar bommen helt. Får inte det där sista momentet alls. Hon får akrobatisk kombination, men hon får ingen bonus för hon gör en volt extra. Och ett fall på en poäng. Fy. Det var dock första missen för Great Britain. Eller Storbritannien, förlåt. Bra, har du jobbat på den dubbelprätten. Det kan ju vara lite läskigt att göra pirouette efter man har ramlat ner. Och om ni precis har hoppat in så räknas allt. 3 tjejer kör och alla poäng räknas oavsett om någon skulle ha 4-5 fall. Sax som heter hopp. Sax halv, fint. Men det går inte av sig självt. Man ser att hon får jobba på varenda landning. Inget kommer gratis idag. Rondat, dubbelpik. Kämpade landningen också och tog fy, det där var nog tufft tror jag. Ja, det var tufft. Det var det grejen är att hade Kinsella fixat den där serien så hade brittiskorna varit bättre än USA på bom. Aha. Alltså på redskapet. Ja, och det hade ju varit en fjäder i hatten om inte annat. Skönt för brittiskorna. Nu blir det svårare med den saken. Manila Esposito för Italien. Har ett otroligt graciöst uttryck. På alla sätt. Otroligt vig och graciös med händerna. Wow. Hoppsan sa! Ramlar ut ur sin pirouette. Hur bedömer man det där? Oj. Två och en halv skur sträckt. Otroligt. Flyt i den serien. Dubbelpirouette direkt, dykarvändning, på en kombination för de piruetterna hon gör. Här har hasku, hesku, snygg kombination. Tåspetsarna utanför kanske. Dubbel-GPR, sista. Oj. Kan bli 2 fall. Wow. Kan vara så att den där, exakt det uttrycket. Kan vara så att piruetten räknas som fall. I sådana fall har hon 2 fall.
Om de är schyssta, eller schyssta, jag kan inte bedöma den där piruetten hur den bedöms. För att hon koreograferar ut den, men hon ramlar typ ut ur piruetten. Normalt sett så skulle det vara ett fall ur piruetten. Om de är snälla eller liksom tycker att men okej, hon koreograferar ut den då. Jag vet inte. Men i sådana fall får hon fall för avhoppet. Höll jag på att säga, inte avhoppet. Ni ser 0-3 i avdrag för Cincella. Ser väldigt ledsen ut. 12-2-6-6. Kanske också lite stressad. Hon ska tejpa och gå raka vägen till fristående. Ser ut som hon är lite stressad. Hon är lite stressad. Det där var tredje rotationen, hörni. Vilken blandad kompott. Jag blev alldeles nervös. Ja, men det, man får inte slappna av en sekund. Det händer ju ändå väldigt konstiga saker, får man säga. När folk liksom ramlar ur piruetter på det där jätteotippade sättet. Ja, jag har fortfarande lite andan i halsen från Kinas boom, tror jag. Ja, den satte ju verkligen en enormt jobbig känsla i bröstet. Ja, men hörni, vi ska gå till fristående för den bästa gruppen. USA och Storbritannien. Och där blir det åka av. Det är 4 stycken som är i fristående final. Och 5 av dem... Petar emellan ett hopp. En och en halv skruv Djurschenko som är väldigt väl utförd. Jättefin. Rent och snyggt. Och vet ni vad det mest spännande är just nu? Japan har väl klättrat, antar jag. Japan har klättrat till en tredje plats. Det är ett wow över det. USA är i ledning, precis som vi trodde. Marginalen är inte på något sätt sådär liksom skrattretande stor. Men den är rejäl, kolla tjejerna där bakom. Men de har ett avstånd som kommer bli svårt att ta in. Så kan vi säga, det kommer väl en skylt på det snart. Men det är USA före Storbritannien och Japan. Hade inte Kinsella haft ett fall så hade faktiskt brittiskorna kunnat utmana på riktigt. Men du, alltså men Japan var femma. Och med ganska, ganska långt ner egentligen. Jag är imponerad över hur de har klättrat. Mm, de har ju också klättrat på grund av att andra har missat. Till exempel Italien. Ja, det jag skulle säga om fristående. 5 av de 6 tjejer som kommer köra fristående är topp 8 i världen i kvalet. Ja. Det kommer bli ett rejält häftigt fristående som avslutning. Jaha, vad spännande. Det försvinner, kommer tillbaka. Esposito får i alla fall 11-6. Åh nej, 6-8 ut. 7-8, nej då bedömde de nog inte det som fall, ska du säga. Ett fall, inte 2. Nej. De gör sig redo för sista redskapet. USA ser ni har 2,2 i försprång mot Storbritannien och sen är det Japan. Men det är ju väldigt tätt mellan Japan och Kanada. Alltså det här är så spännande. Men så här mycket brukar aldrig skilja. Det är otroligt att det är 5, 6, 9 poängs skillnad. Det brukar aldrig se ut så. Och Brasilien är ju... Ja, men då tog de säkert bort Flavia helt, ska du se. Finns väl en möjlighet att man vill kanske ha henne i en fristående final. Hon är 1:a in i kvalet i fristående. Mm. Kanske bättre det. Ja, men det vi får hålla ögonen på är ju helt klart hur det går för Japan. Därför att jag har svårt att se att brittiskorna ska kunna plocka in 2,2 på amerikanskorna i fristående. Även om... Nej, det... Om inget jättekonstigt händer. Ja, men exakt. Dessutom är USA otroliga i fristående. De är riktigt, och de har olympiska mästaren som vi ser här, Jade Carey i fristående som, ja. Kanada avslutar på bom. Det kan ju hända vad som helst, medan japanskorna ska gå till barr. Ni får ju listan här till och med. Ni ser att Italien och Brasilien kommer gå till hopp. Men Japan är duktiga i barr. Riktigt duktiga i barr. Alltså på pappret. Dock vet jag att de överpresterade. Men ändå, de kan, inga konstigheter. De kan vara i närheten av en medalj helt plötsligt. Allt kan hända i den här sporten. Väldigt spännande. Vad kan en dräkt kosta, undrar Sofia. Typ USAs. USAs? Ja. Det är 10 000 dräkten. Ja. USAs. Ja. Men, allt emellan, det beror på, men om det är mycket glitter och sånt så kostar det mer. Varenda sten kostar mer. En simplare dräkt kan väl ligga på sådär 800 kronor kanske. Men
Ja, runt 2000 per dräkt är det. Ja, det är en ganska dyr utgift. Framförallt om du är i många finaler. Mm. Är det så att bom är det svåraste redskapet, undrar Ubbe? Oj, olika gymnaster är lätt för olika saker. En person som kan tycka att bom är det absolut bästa som finns kan tycka att barr är gräsligt och tvärtom. Det går inte riktigt att säga så, men det är lätt att ramla ner från bom. Så kan man säga. I fristående kan vi ofta se steg eller hopp, massa springsteg och skutt och djupa landningar. Men på bom blir det ofta fall. Men lätt redskap är det inte. Victoria frågar, är det 3 från varje land som tävlar på varje redskap, men laget består av 5? Jag har bara tittat på OS och då brukar det väl vara 4? Nej, i lagfinaler är det alltid 3 upp 3 räknas. Men man får alltid använda 5 tjejer, så man kan välja lite som man vill. Ja. Nu hörni, nu ska vi ta och avgöra den här lagfinalen. Och det var någon som skrev, jag ser fram emot garderobernas fristående. Det gör vi också. Först ut är Jennifer. Du är besträckt. Absolut. Otroligt högt spagat upp med hel. Inga höjdavdrag där direkt. Du bygger fel med hel. Absolut. Bara ett litet skutt. De för en tredje och sista länga för henne, som är svår. Sträckt frivolt, rondat flickis, dubbelgrupperad. Snyggt! Snyggt! Hon visar varför hon har varit i OS-final, EM-final och VM-final i fristående. Ja, visst. Deras, jag säger deras, men garderobernas fristående är verkligen väldigt härliga. Exceptionella faktiskt. Och jag tycker att jag tänkte på det inför det här. Vilken prestation. De var båda i OS-final i fristående. De var i EM-final båda två. Och nu lyckades de båda gå till VM-final. Topp 8 i världen är svårt att slå sig in. Och båda lyckades med det. Så himla häftigt. Samtidigt dessutom. Då måste jag ha jätteroliga släktkalas. Kan jag i alla fall fira det ordentligt. Ja. Emma Spence i bommen. Flickis tillhängande. Ska Kanada kunna hålla den här höga, höga nivån? Kanada har en tradition av att vara vassa på bommen, så kanske. Dubbelprätt utan konstigheter. Till och med log gjorde hon efter. Checkvolt. Nej! Ja, bra. Nerver darrar i benen. Flickis. Samlad salto och inga bekymmer. Wow. Man får inte ha koncentrationssvårigheter här, eller? Det pågår ju tävlingar på alla grenar samtidigt. Så det var jublas för Storbritannien när hon kör bom. Ja. Inte lätt att hålla nerverna i styr. Saxon Petter Hopp. Sax halv. Flickis. Något, något försiktig, men lyckas ändå få på den där trippelkombinationen. Come on!
Elon Musk ska ju ha en stabil och bra insats under de här förutsättningarna. Ännu starkare skulle jag vilja säga. Det är inte lätt det där just när det är hemmapublik som vrålar i ett fristående. 13-4-3-3. I'm happy, var det första hon sa. Ingen annan är happy, uppenbarligen. Tyckte att hon fick för lite. Chylise Jones är i mångkampsfinal. Precis som många av de andra, vill jag på säga, i den här gruppen. USA generellt har kraft, kan man lugnt säga. Dubbel med dubbel! Oj! Den du. Direkt. Upprätt. Höll benet uppe ordentligt. Även om hon föll ur balansen lite grann. Har inte voltat framåt, då måste hon göra det. Här kommer den. Frivolt. Dubbelgrupperad. Oj, inga konstigheter. Full studs. Snyggt. Ingen dålig kruta, är du? Nej. Nej, det var ett fint fristående med lite roliga detaljer. Exempelvis snurra på mage. Ja, det tyckte du var kul. Själv ville jag en dubbelsalto med dubbelskruv som hon öppnade upp och ner. Ja, nej men grymt. Men ligger du på mage? Ja, jag stannar där. Nej, otroligt, man blir mållös. Yamada Shikaru. Och Japan, vilken viktig uppgift i barren. Mm. Medaljviktig. Medaljviktig. Ska de hålla bronsplatsen? Shapochnikova. Direkt ginger. In mot barren. In mot låga. Inte lätt att skapa fart. Kommer en volt. Jäger. Absolut. Paxalto ner till den låga. Inga bekymmer. Shapochnikova halv upp till den höga i fingertopparna. Starkt gjort. Fotoklipp hel och lite strassel. Gör hon direkt. Jajamän, dubbel med hel. Ja då! Oj, vad fint. Oj, starkt. De kommer att le genom den här finalen. Ja. Det är receptet. Alltså, jag tror att skratta det verkligen är ett vinstrecept. Ja, och idrott ska ju vara kul. Det ska inte vara så där mardrömslikt som Kina hade på Boom. Så här kul tycker ju de flesta att jumpa är. Det kan ju få synas också. Ja, men precis. Det kan också få synas. Det är ju fantastiskt. Eller så där. Eller så. 12-2-3-3 för Emma Spens på bommen. Ja, trots att hon höll sig kvar. Det var dyrt. Det har varit lite några svårbegripliga poäng. Det är inte så stor idé att grotta i det. 13-7-3-3. Ja, men om man verkligen ett häftigt fristående tycker jag. 13-7-3-3 jämfört med Gadirova. 13-4-3-3. Helt korrekt tycker jag. Vad tycker du? Mm. Det skulle jag nog ändå hålla med om. Det var lite extra skutt och så på Gadirova. Ja, Kinsella. Den här tjejen, hon kan skruva. Mm. Och han skur. Ronda flickis. Trippel! Wow. Svår skruvkombination. Och det kommer en till nu.
Mandat Flickis. 2,5 skur. Pikvolt smart. Hon gjorde hel och föll i kvalet. Du går rätt. Absolut. Fin hoppsekvens med Sax Hel där på slutet av den. Det går inte bara att göra volter utan man måste göra gymnastiska också och tvärtom. Viktig länga. Dubbelpik. Ostarkt. Det är så starkt. Det är fullmatade, exakt så där. Hennes uttryck sa det allting. Fullmatade program. Hon står inte still en sekund och rör sig hela programmet. Fysiskt mycket tufft. Och de tävlade också extremt sent här om dagen. Väldigt tuffa dagar. Ja. Det där var oj vilken resa hon har gått igenom den här finalen. Jag vet att jag låter som en papegoja, men jag gillar verkligen hennes stil. Jag känns som jag säger det efter varje fristående, men jag tycker Kinsella gör det bra på fristående mattan. Alice, vi får se hopp. Inte försett matta och någonting nästan. Rundas flicka dubbel. Vad fin, stabil och snygg. Jag gillar det. Mm. Såg så lätt ut. Det såg ut som en promenad. Ja. Och det är ju allt annat än det. Hon har ett flickis upp på hästen, sträckvolt bakåt med dubbelskruv. Hoppet ska vara långt, det ska vara högt, det ska vara snyggt, det ska vara i korridoren. Och det gör hon. Och ja, 9-3 i utförande, det är exakt vad jag tycker hon ska ha. Fint. Men det hjälper inte för Italiens placering. Just Nej. För stunden kanske, men inte i slutsiffran. Nej, det hjälper för att sätta plåster på några sår, men... Kina kan ju få en barrevansch kanske. Nu får vi faktiskt se lite skratt, det var skönt, från de kinesiska tjejerna. Då har det säkert gått bra på det programmet också, som vi inte har sett där än. Oj. Yamada, 13-6-6-6. Nu går de före japanskorna. Nu har de verkligen, de har möjligheten här nu. De har möjligheten. Och så ska Rebecca Andrade hoppa tillsammans med Jade Carey, det svåraste hoppet i tävlingen. Där du. Tjena mors. Överslag, sträckt flyg, fas med 1,5 skruv. Ta en katapult, förläng mattan. Wow! Ja, tack! 9-5-6-6. Bättre än 6. Bättre än så blir det inte. Tack för den. Vilken kanon! Ja, det var uppfriskande. Också flög ur bild. 13-1-3-3. Hon ser lite sammanbiten ut, Kinsella. Ja, jag tror inte hon är nöjd med bommen som hon föll på. Det kan man ju verkligen förstå. Den här tjejen är inte asduktig på uttryck. Men något som hon är väldigt duktig på, hon är bäst i världen på volter. Ja. Första längan som Jade kommer att göra kommer vara den svåraste som vi kommer att ha fått sett idag. Dubbelsträckt med dubbelskruv. Och lätt också. Plats för mer. Dubbelsträckt med hel. Som en promenad. Direkt frivolt. Rondal Flickis dubbelgrupperad. Olympisk mästarinna är fristående. Man förstår varför. Ja, det gör man verkligen.
har en svår sista länga. Dubbel med hel. Snyggt. Ja. Hon kan volta så mycket kraft i en så liten tjej. Förstår inte hur hon gör. Nej, det var fint att se hennes spontana leende efteråt. Hon har verkligen också fått jobba med sitt uttryck, Jade Carey. Hon var nästan helt sluten i början, nästan instängd liksom i sig själv. Och ja. Det är hon verkligen inte längre. Nu har hon en egen stil som förvisso är liksom inte åt det showigaste hållet. Nej, det... Men hon gör det ändå med charm och har lagt till ganska mycket uttryck, tycker jag. Ja, och hon har ju sagt att hon är väldigt blyg och det kan, alltså, man får, men hon är bäst i världen på volter. Hon är bäst i världen ändå. Watanabe Azuki. Japan har världens chans. Ja, det har de verkligen. Håller de i här nu bara. Valdershap, direkt paxalto med lugnt och tryggt. Shaposhnikova upp till den höga. Direkt överhopp ner till den låga. Tränaren nickar där dessutom. Hoppsan, så spänn magen mitt i allt. Fotoklipp hel. Och så kommer det en jäger som hon klarar. Och tränaren knöt näven. Det är viktigt nu och den var lite skräp i den. Fotoklipp halv. Dubbelsträckt. Ja du, det här kan vara på håret. Intressant. Bra jobbat av Japan. På alla sätt gått igenom det vi har fått se, har de ju inte missat speciellt. Vilken prestation. De har ett övertag på Kanada. De håller avståndet med en gymnast kvar. Så är det just nu Japan på en medaljplats. Men det är inte färdigt än. Det är inte färdigt än. Det är... USA i täten och brittiskorna där bakom. Jade Carey ska få en poäng. Ja, och nu vet de att det är klart redan, för så bra har de kört, de amerikanska tjejerna. Så kan man inte säga, Anna-Maria, det är en tjej kvar. Ja, jag Jordan vet. Childs har en viktig, viktig uppgift kvar också. Det har hon. Det har hon. Det är ändå idrott, allt möjligt kan ske. Du har rätt. Golvet går sönder. Lamporna slocknar mig på kvalet. Jag lägger mig platt. 14-1 ja. För Jade Carey. Helt korrekt. Åh. Europamästarinna i friståendet har sin plats. Jajamän. Jessica Gadirova. Hon är inte lite populär. På hemmaplan. Mm. Viktigt jobb nu. Dubbelsträck med dubbelgruppering med dubbelskruv. Inga problem. Dubbel med hel. Dubbelsträck med hel. Wow. Jessica har en sista länga som är galet svår. Det är en kombination. Den är tuff och den är tung i benen. Det kräver allt hon har. Nu. Ja då! De har en medalj! De har en medalj! Ja, det har de. På hemmaplan. På VM. Storbritannien. Så kul för tjejerna att göra det här på hemmaplan. Och så stark hon är då, Jessica.
Helt otroligt. Hon har 2 EM-guld i fristående i rad. Och gör det igen. Magiskt jobbat. Oh. Magiskt. Ja. Oh. Och få göra det med sin tvillingsyster också då, vad häftigt. Ja, det också. Var är Georgia May? Sträckt med hel. Får med sig farten, är jättetungt och sen dubbelsalto i sista. Den voltlängan är svårt att göra först. Och att göra den på slutet när man har full maxpuls är inte lätt. Men vad händer där bakom? Jag vet inte. Det är klart att bildproduktionen vill följa brittiskorna. Det kan vi verkligen, verkligen förstå. Men vad händer där bakom? Vad händer med Japan? De filmade henne just när hon gjorde Childs koreografi. Oj, oj, oj. Ja, precis. Här vill vi vara, för det är inte riktigt klart än. Kokoro Fukusawa. Sist ut i det japanska laget. Möjlighet på ett brons. Stalder, pikerad catcher. Den jobbade hon bra, för hon kom inte rätt. Och de har ingen stor marginal till Kanada. De får inte göra några misstag. Det gjorde hon nästan. Paxalto med hel. Det var starkt jobbat efter en dålig pack i början av serien. Shaposhnikova halv, återigen nästan i inte bra grepp. Och miss! Nej! Ja, det blir fall på redskapet. Där kan medaljen ryka. Hon gör om den. Oj, vad tungt. Nej. Hon skulle ha hoppat ner första gången. Istället för ett fall så blev det 2. Hon behöver nog göra en hel vändning. Jag tror det var därför hon försökte göra sådär. Men okej, Japan. De som har kört så vasst. Ja, det är mycket press på sista tjejen alltså. Och vad gör kanadensiskorna på bommen? Ja. Det avgör allting. Vilken oviss final. Och det här, vilket jobbigt läge. Åh, vad stökigt. Stökigt är rätt ord. Riktigt rätt ord. Kom igen. Avsluta väl. Nej, hon klarar det inte. Nej. Det blir fall igen. Det kommer inte gå. Nej. Det kommer inte gå. Nej. Nej, hon gör om den igen, människa. Oj, oj, det där var det starkaste avhoppet. Men, det där svider något otroligt. Det där kommer att sabba allt och stackarn. Ja, hon förstörde det. Alltså, det är fruktansvärt. Ja, det är fruktansvärt. Hon förstörde det. Ja, yep. Allt de hade byggt upp försvann just. Det är hemskt. Ja. Men vi måste veta vad kanadensiskorna gör. Vi måste få se Kanada. Kanada... Om Japan ska ha en chans. Men nu du. Nu vill jag att vi tittar. Jordan Childs. En och en halv skur till dubbel med hel. Stabil. Dubbel med hel. Perfekt. Dubbel pirett till en lite stöpplig landning. Men vem bryr sig? Inte jag.
Kom igen, Jordan. Ett VM-guld i din hand. Kom igen. Så ja. Starkt, starkt jobbat. Ett dominerande USA för sjätte gången. För sjätte gången från första redskapet. De tog ledningen, de behöll ledningen, de hade den från början till slut. Och vilken comeback av Jordan Chiles. Absolut. Det var väl, och nu, nu Elsie Black. Bomfinal. Ska är hon avsluta för Kanada. Ska det bli en kanadensisk medalj på VM? Ja, det vore ju helt sjukt faktiskt. Ursäkta, men det vore helt sjukt. Och är det någon som ska avsluta bom så är det Elsie Black. Hon har varit i OS-final i bom. Hon kan det här. Åh, iskall! Du är prätt. Direkt prätt. Hon är i bomfinal. Ja. Men med det sagt har hon ett svårt program också. Fyra på bommen. Inga konstigheter. Bara ett litet skutt som korrigering. Nu kommer en svår akrobatisk serie. Flickis salto. Wow! Det här är en tjej som inte håller igen. Hon blåser på. Och det gör hon alltid när hon tävlar. Jag undrar om hon förstår hur viktigt det här avhoppet är. Magiskt viktigt. 2,5. Oj, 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 oj. Hon gör det. Jag tror att Kanada har en medalj. Tror du? Hon gör det. Vad häftigt. Vi har ju ingen av de två siffrorna, så det är jättesvårt att ligga i framkant. Men vilken serie hon gör. Under årets press. Oh. Det Japan inte gjorde, gjorde Elsie Black. Det är ju sånt som avgör, men frågan är om det räcker. Kan det räcka för Kanada? Vi behöver en poäng. Det ser ut så. 160-563. Det betyder att vår japanska vän måste få 12-9-9-9. Det får hon ju inte. 12-9-9-9 för tre fall. Även om hon hon kan inte få det. Här har vi henne. 12-9-9. Nej, hon får 9-4. De är sexa. De faller som stenar. De hade livets chans, men istället är det Kanada. Jordan Chiles får 14 blankt på sitt första VM. USA har gjort det igen. De är en fantastisk dominant. De tar sjätte raka lagguldet. De tog silver på OS och nu har de guld. Ja, det här är riktigt, det är otroligt imponerande. Det är så fin gymnastik från början till slut. Och de här tjejerna. Oh, wow, på hemmaplan så starkt. Silver på hemmaplan. Fantastiskt. Och det här. Men hur? Det här. Hur? Det är inte möjligt. Jag tror inte de vet om det. Först nu. Nu vet de om det. Nej, men de har sist in. Ett brons. Det är helt otroligt. Inte för att vara sån, jag vet inte om det har hänt. Nej. Ever. Någonsin. Oj, oj, oj. Tjejer. Kanada. Från åttonde till brons. Med massa nationer som är bättre än dem. Oj, massa. Helt. Det hade jag aldrig i livet min vildaste fantasi kunnat tro. Nej. Jag hade räknat bort dem, förlåt. Men det hade jag gjort. USA, Storbritannien och Kanada. När Japan, det är när Japan, Kina och Italien faller, då rackars kommer Kanada. Där gick de. De smög i kulisserna. Tuffade på långsamt, metodiskt. Och fick avsluta med Elsie Black.
utsett som årets tävlingsmänniska dessutom, som hon är dessutom. Titta! Är det någon som ska ha den positionen så är det hon. Det är inte lätt att sluta på bom heller. Sällan det är kul med bom under press. Kanada har ett lagbrons. Jag på VM! Mållös! Vilken prestation! Vilken fantastisk prestation! Och de här tjejerna, alltså... Oj, oj, oj. Årets berg-och-dalbana vi har fått idag. Från verkligen. Totaltåren titta. Med Kina till glädjen titta. Utan... Och Ellie som har liksom... Det går inte ens att beskriva hur lång karriär hon haft. Hon är 27 år gammal. Hon är i flera finaler. Mångkamp. Boom. Ellie Black, hon visar verkligen att det här med att man behöver vara 16 år och sen är man körd, det finns inte längre inom världsgymnastiken. Hon har tävlat tre OS. Tre ja, OS, nu får hon medalj. Alltså. Helt otroligt. Vilken... 10 poäng till Frankrike. Och vad titta, till sist gjort? Är det Brasilien som är fyra. Vad har Frankrike gjort? Ja, vad har Frankrike gjort? Stackars Frankrike. Vi fick ju inte se röken av dem fram på tredje, fjärde rotationen. Och det här förklarar ju verkligen varför. Och Japan blir till sist sjua. Det här måste vara en final. I alla fall på bra länge. Som är den mest ojämna jag har sett. Ja, du menar med stora differenser. Ja! Från liksom... Högt och lågt på alla möjliga och många fall. Många fall och många ganska... Ja, men rejäla. Ofta brukar de ändå så här samma bita ihop och så gör de resten bra, men inte liksom totalras. Men Fukusawas bars, när hon bara aldrig gav upp, börja om, göra igen. Aldrig sett något liknande. Hon kanske inte kan avhoppet från jätte, hon var tvungen att göra det från den där helvändningen. Det är för sig starkt att inte ge upp, men kanske inte i det läget. I det läget är det läge att ge upp och bara fortsätta istället. Men amerikanskorna, det går nästan inte att begripa hur starka de är. Naturligtvis i avsaknad av Ryssland. Ja, men USA slår men Ryssland ändå. Ja, det gör de. Ja, det var verkligen... vilken uppvisning. Ja. Från första redskapet tog de ledningen och sen behöll de den. Oj. Man måste ge en extra applåd till Storbritannien också. På hemmaplan under den där pressen med något fall hit och dit och ändå bara explosion i fristående. Starkt. Otroligt starkt. Och så få misstag. Vi hade Kinsella enda egentligen riktiga på bommen. Jag tror jag kommer att ha drömt när jag vaknar imorgon. Om du skulle säga så här, Veronica, Kanada tog brons. Nej, nu skojar du. Det har inte hänt. Oh. Jo, slog alla andra, även Andrade. Och, alltså. Oh. Det kommer ta ett tag att smälta det här. Det var väldigt, väldigt underhållande. Och vilken rolig chatt vi har haft igång samtidigt. Ni är ju fantastiska. Jag tar en fråga här. Det är svårt att tänka på något annat. Men varför har det blivit färre gymnaster i lagfinalerna? Vill minnas att 94-98 så var det 5-4. Och sen var det väl 4-4. Och nu 3-3. Ja, det är korrekt. De, organisationerna eller gymnastikförbundet ville att det skulle bli ett mer spännande. För att man hade ju då kunnat räkna bort en poäng i princip. Nu är det ju verkligen 3-3 räknas. Och för att det skulle gå lite fortare. Så det blir lite roligt för publiken att man kör varannan och lite sådär. Jag fattar. När ska Virre göra comeback, undrar Helena. Och så en smiley med solbriller. Jag kanske tänker att det här är någon du känner. Hon kommer snart, hälsar jag. När Sverige behöver en extra insats, då kör jag boom. Exakt. Varför har vissa gymnaster en strumpa över tårna på en fot, undrar Annika. Ja, det är så simpelt som bom till exempel, eller fristående för den delen. Det blir friktion om man kör med hud. Om man vill vara lite vassare på piruetter så har man en strumpa eller en tåsko på sig så glider man lite bättre. Och det är därför många som gör tripper till exempel, eller just den här dubbelpiruetten i värkposition. Det är jättesvårt på skinn som bommen är gjord av. Med en extra tåsko, då går det bättre. Hur ser reglerna kring frisyrer ut? Många med färgglada hårspännen och slarviga knutar, tycker Tess. Vad härligt att de kan få uttrycka sig lite i håret. Det är så mycket andra konstiga regler i den här sporten. Man får inte ha smycken hit och dit. Förut fick man inte ha tatueringar när de godkänt det.
Men lite hår och lite hårspänne, det gör väl ingenting? Nej, jag tror faktiskt inte det finns. Och ibland jo, är det ju det extra finns glitterfest också. Ja, men det är inga konstigheter. Men däremot får du inte ha liksom ett slängigt hår som är i vägen och lite så. Säger sig självt. Ja. Verkar inte så härligt heller. Nej. Kan man ju tänka sig. Vilken berg- och dalbana? Ja, vilken berg- och dalbana. Man är ju lätt liksom både mentalt chockad. Slut och jätteglad samtidigt. Jag är i chock. Ja. Kanadensisk chock. Mm. Ja, vilken otrolig upphämtning av Kanada. Det är fortfarande nästan mindblowing. Trodde man att Japan, de har det. Det är lugnt. De ska bara gå igenom en bergsy till. Tre fall. Och så bara, nej, fruktansvärt. Kommer Kanada att ta brons? Jag förstår ingenting. Hej, skriver Melissa. Varför tränar inte jag boom? Och med mera. Är 12 år och går i gymnastik. Varför tränar hon inte boom? Går du i truppgymnastik kanske? Ja, kanske. För då kanske man, då har man ju inte boom. Och sen kan det ju vara så kanske om man går i vissa föreningar att utbudet kan vara lite varierande. Men jag skulle tro att du kanske går mer i truppgymnastik och inte i artistisk. Men vill du köra boom så går det säkert att lösa. Leta upp en förening som har artistisk gymnastik. Så kan du få vara med där. Gydda skriver, det var väl tur för Italiens herrar att tatueringar är okej. Ja. Det var det, annars hade de inte haft några gymnaster. Nicola Bartolini är ju helt... Han hade inte fått vara med. Nej, verkligen inte. Eller väldigt bra foundation. Lycka skriver, när jag var liten var Rumänien en stark nation. Ja, så var det ju. När jag var liten och när jag var stor också, ja, så var Rumänien en stark nation. Rumänien hade har tagit OS-medaljer hela vägen fram till 2012. Mm. Och sen 2016 missade de A-lag. Helt i chock blev man då. Och just nu har de en enda tjej i mångkampsfinal från Rumänien. Mm. Det är verkligen, och så har det ju varit i några år nu. Ja, men typ 3-4 år. Mm. Ja, lite så. Lite så. Vi fick en fråga på ungefär samma tema med Ryssland. Bum, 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 bum. Ja, men den gick ut på, nu hittar jag den faktiskt inte, men den gick ut på, jo här. Vilken nivå hade Ryssland varit på om de var med, undrar Klara. Ja, medaljplats. Mm. Etta, två eller tre? Ja, de är ju väldigt, väldigt duktiga. Ni kan ju tänka till exempel Angelina Melnikova. Ryssland tog OS-guld. Ja. Så att, ja. Etta, två eller tre? De hade varit duktiga. Så är det. Och det är nog många som saknar den här fighten som de har bjudit på. De har ju verkligen gett USA en match. Men de är inte välkomna. Och vi vet inget om när de kommer, nej, vara det heller. Inte så att, Ryssland och inte Vitryssland. Nej, så är det, som i så många andra idrotter. När är de individuella tävlingarna? Ja, men de börjar efter imorgon. Därför att imorgon så kör herrarna sin lagfinal. Mm. Och sen så bara öser det på med de individuella tävlingarna fram till söndag eftermiddag. Söndag är sista tävlingsdagen. Så det finns gympa och njuta av varje dag fram till dess. Vi kör på kvällarna, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Och sen så är det dagtid på lördag, söndag. Så då kan man ha en riktig mysiga gympatimmar, tänker jag. Man bara hela veckan sig. Kan man se gympa och ha gött. Eller hur? Helt fantastiskt. Vilken fantastisk kväll det här har varit. Jag tycker mig höra mycket svagt att det börjar bli dags att avrunda. Så att vi gör så att med den här fantastiska känslan, Veronica, så säger vi tack och hej för idag. Imorgon är det något längre tävling, därför att då är det herrarnas lagfinal. Vi drar igång klockan 18.25. Så klockan 6:30 får du vara med, så blir det ännu mer gymnastik. Nu säger jag bara Kanada. Ja, Kanada, och så ses vi imorgon. Godnatt!